Så såg det ut förra året. Nu flyttar vi oss till slutet av juli månad och välkomnar er till Svenska cupen-finalen mellan Sveriges två främsta meritmässiga fotbollsklubbar. IFK Göteborg och Malmö FF. Inga föreningar i Sverige har vunnit fler titlar än dessa två. I cupsammanhang är Malmö FF främst för AIK och IFK Göteborg på tredje plats. Göteborg bjuder inte på regn. Det är härligt. Men det blåser rejält. Så här har det gått till när lagen gått till final. Det är bra mot Emil Holm. Han når bollen till slut och titta här då. Wernersson reverserar sig, och det gör han. IFK Göteborg spelar cupfinal. Och då finns ju chansen för Knutsen att bli den som skjuter Malmö till final. Och det gör han! Ja, det var segdragna föreställningar för att plocka fram finallagen. Förlängning i ena fallet, straffspark i andra. Här är konung Gustav den sjätte Adolfs pokal till mästaren av Svenska cupen final mellan två, ska jag säga, gigantföreningar i svensk fotboll. Ja, men det är det verkligen. Det blir ju en stor match mellan de här lagen. Och tittar man på dem för Göteborgs del så är det deras viktigaste match. Med möjlighet till Europaspel, det är ju årets match för dem. Ja, definitivt. Man sladdar ju lite eller ganska mycket vad det gäller allsvenskan. Men det är en pokal nu som ska vinnas och det är ju hög prioritet för IFK Göteborg. Och förutsättningarna är alltså att Malmö FF är redan klart för Europaspel. Blir de svenska mästare kommer Europaplatsen från cupen att gå till högst placerade lag i serien, vilket är AIK. Och vinner IFK Göteborg, ja, då är ju Europaplatsen klar för IFK såklart. Maratontabellen i Allsvenskan ser ut på det där sättet. Malmö FF före IFK Göteborg med AIK på tredje plats. I antal cuptitlar har Malmö FF 14, IFK Göteborg 7. Och där precis före Blåvitt är AIK med sina 8 cuptitlar. Malmö FF är ett lag som har börjat finna formen i den allsvenska serien. 4 raka segrar och vi talar när det gäller Malmö om 3 mål mot Hammarby 3-0 och 5 mot Sirius som är ju ett lag för den övre delen av tabellen. Jag tror det handlar jättemycket om att Malmö nu har hittat formen är framförallt beroende på, tror jag, bredden i truppen, djupet i truppen, haft möjligheten att roteras, vilket andra klubbar inte riktigt har möjligheten till. Det är Elfsborg, det är Norrköping som har haft den möjligheten, men Malmös bredd börjar, tycker jag, visa vad den kan. Ja, det gör det. Och så ser man ju också att de har hunnit hitta formen. Det är ju ändå att man behöver spela matcher för att få den här tajmingen, få de här sista inspelen att sitta, att man hittar varandra. Och det behöver man spela sig till också. 8 mål 2 senaste matcherna. Ja, men jag tror det handlar om just, dels är det kvalitet i stort sett på varenda spelare. Dels så verkar ju harmonin flyta på ganska bra med roterandet. Och liksom, det gäller ju att hitta rätt för tränaren Jon Dahl Tomasson när det gäller roteringen. För du måste hålla dem ganska nöjda, de här gossarna, så det inte blir problem. Och det har man lyckats med. Malmö FF har ju varit de är bara 2 poäng efter IFK Norrköping, ska vi konstatera, när vi har känt att de har haft sladdat i serien. Ja, men det har ju, det såg lite trögt, framförallt kanske lite trubbigt ut. Alltså man saknar den här riktiga spetsen från början och lite jobbigt mot de här lågliggande försvaren. Men där har ju verkligen både Kiese Thelin, Toivonen nu som har börjat spela så komma i form också, hitta sin assist. Han är ju klok också, hitta den ytan framför backlinjen där han verkligen kan göra de här insticken. Det finns ju uppsnack från de allra flesta kring cupfinalen. Det är ett rivalmöte, säger man, eftersom det är 2 klubbar som har vunnit så pass mycket i svensk fotboll. Och det är klart att samtliga spelare och ledare är medvetna om matchens betydelse. Isak Kiese Thelin här om att spela en så pass tung match. Ja, jag känner det, men tyvärr så har vi inte fansen här på plats. Så då blir det inte lika bra stämning som det hade varit med dem såklart. Men det är klart att vi vet att det är ett rivalmöte. Och vad förväntar du dig för någon typ av match i den här cupfinalen? Svårt att säga, men jag hoppas på en match där vi dominerar såklart. Vi får se om de ställer sig lågt eller försöker spela som de också brukar försöka göra. Men vi får se. Men vi fokuserar på oss, försöker styra matchen och dominera från start. Du har haft ett väldigt fint samarbete med till exempel Ola Toivonen senaste tiden. Berätta, vad är det som fungerar bra? Det fungerar bra med att när han droppar ner så om de följer efter honom så får jag min yta. Och om de följer efter mig så får han min yta. Och sen är han fantastisk på att hitta in bollarna, bra instick och så vidare. Så det blir
mycket för försvararna att hålla koll på när vi är många där uppe som är duktiga. Och det är positivt. Det blir bättre och bättre hela tiden. Du vet, när det handlar om cupfinal så har inte Malmö vunnit cupguldet sedan 1989. Har du funderat på det? Ja, då är det dags idag då. Dags idag med andra ord. Det är notabelt att Malmö FF inte har en cuptriumf sedan 1989. Ja, det är lite sensationellt. Man skulle ju bara gissa på någonting så skulle man säga, ja, det var för 5 år sedan ungefär som Malmö vann cupguld. Men det är en vansinnigt lång tid för att vara Malmö FF. Ja, men det är med truppen de har nu också, så är förväntningarna på dem. Det är klart att de egentligen ska vinna. IFK Göteborg är hemmalag. Vi är på Gamla Ullevi. Det var ju du, Hanna, som drog dem som hemmalag förresten i lottningsproceduren vi hade efter semifinalerna. Du pekar ut det som årets match för IFK. Ja, men det är det ju. Man har redan tappat lite i allsvenskan och där kommer man få kämpa och jobba vidare. Man har ju spelat mycket och slitit för cupen också. Alla förlängningar, och det påverkar ju allsvenskan. Det är nu de har chansen. Både titel men tas ut i Europaspel. Och att de verkligen kan få det här lugnet också. Vinn dem här. Då har de ju det med sig hela säsongen. Ja, som sagt så sliter man i allsvenskan resultatmässigt, men framförallt, men man får ju inte till resultaten. Jag tycker ändå det har funnits intentioner i deras anfallsspel, och då menar jag med att man får upp sina spelare i bra positioner bakom motståndarens mittfält framförallt, men man har inte haft precisionen att frispela de spelarna för att liksom få till den här sista passningen, det avgörande insticket för att skapa ännu fler chanser, men liksom, alltså det sitter någonting där, något frö liksom att bygga vidare på. Och det gör det, men det är ju lite djupledsspel ska jag säga, att det fortfarande sitter av Robin Söder, alltså de skulle behöva lite mer i djupled också för att hota och skada. AIK och IFK Göteborg är båda 12 poäng i serien. AIK bytte tränare, eller entledigade Rickard Norling häromdagen, har inte utsett någon efterträdare ännu. Vad händer i IFK Göteborg? Nej, men jag tror på samma sak. Tar du storklubbarna rakt av och du räknar in Malmö, Göteborg och Stockholmsklubbarna som det är störst tryck på, så är det klart att Göteborg förväntar sig också resultat. Så att alla tränare i de här klubbarna lever farligt när du inte får resultat. Ja, det gör de. Alltså, det är klart, det är därför det är sån arbetsro. Vinner man en titel här, då kan man vinna mycket tid och faktiskt få fortsätta att bygga. Jakob Johansson, han som sköt Sverige till fotbolls-VM i Ryssland 2018 genom att göra det enda målet i dubbelmötet med Italien, är alltså tillbaka efter dubbla korsbandsskador i IFK Göteborg. Alltså, han är ju mittfältare, symboliseras han ju som för mig i alla fall när jag tänker på. Nu har ju din roll här, Anna, som mittback när han spelade senast. Precis, och än ser väl jag han mer som mittfältare. Det är där man har sett han. Han har ju spelat mest där. Sen ser man ju, han klarar ju rollen som mittback alldeles utmärkt. Senast 90 minuter, han är stabil. Alltså, han har egenskaperna. Han har ju där både positionsspelet, duellspelet, huvudspelet. Så att han fungerar ju bra som mittback, och då får möjligheten nu, om man inte är tillbaka riktigt i matchform, att det är lättare att orka som mittback. Ja, jag gör en exteriör bedömning av Jakob Johansson. Det är liksom för mig nästan urtypen av mittback. Jag tycker inte riktigt att han har snabbheten på det centrala mittfältet. Jag tror att man måste spela med 3 mittfältare för att han ska vara som bäst. 3 centrala alltså. Men han har fysiken, han har huvudspelet, han har lugnet, han har ett bra passningsspel. Och därför tror jag han passar utmärkt som mittback också. Här igen, vi ska träffa honom nu. Vi sänder Åke Unger till ett speciellt samtal med återkommande Jakob Johansson. Det är en stor match. Oavsett hur det ser ut i tabellen eller vad som har hänt tidigare, så är det någonstans 2 giganter i svensk fotboll som möts. Så det kommer att bli speciellt, och det är klart att det förstärks ytterligare av att det är en cupfinal vi ska spela. Du kom ju ung hit i Kamratgården. Hade du dina drömmar? Hur såg de ut? Man kommer hit väldigt ung, 16-17 år. Stora drömmar, man ska bli bäst i världen och etc. etc. Som det ska vara i den åldern. Men det är ju klart, det var ett stort steg att komma till stora Blåvitt då. Det har ju någonstans blivit som ett andra hem. Så många år som man har spenderat här, så många träningar och timmar som har förflutit här, så är det ju något speciellt att komma hit upp. Och inte minst nu då när man har kommit tillbaka efter flera år utomlands, så är det väldigt speciellt. Du sätter upp fingret så får du fritt önska dig vad du vill. Här har du chansen.
inga skador, väldigt mycket speltid, ständigt 3 poäng för Blåvitt. Väldigt lätt att förstå den där önskelistan. Inga skador, inte minst då. Jag menar dubbla korsband. Ja, alltså så jobbigt. Både mentalt som man är inne på. Alltså det tar mycket kraft och energi att komma tillbaka och lägga ner all den träningen. Och det är klart det krävs mycket för att komma tillbaka på samma nivå igen. Han ger, tycker jag, ett väldigt bra intryck. Lugn, sansad, stabil, sådär lite favoritdrömspelare. Och nu är han ändå tillbaka. Han gjorde 90 minuter senast. Han startar idag igen. Så visst finns det alla möjligheter, tror jag, även för Jakob Johansson att komma tillbaka och aspirera på en landslagsplats. För jag tror att han är lite av en favoritspelare hos Janne Andersson. Just på grund av att han är så lojal i allt han gör. Följer en matchplan. Lite tillbakalutad, men ser ju väldigt ödmjuk ut. Jag känner ju inte Jakob Johansson, men det är det intrycket han ger. 30 år fyllda, dubbla korsbandsskador, från en hjälteroll nu tillbaka till IFK Göteborg. Han får ju en betydelse som individ, som person, som mental sfär. Ja, men framförallt när du har utlandsäventyret. Det är ingen tvekan om att svenska spelare, när du väl kommer utanför de svenska gränserna, du lär ett helt annat sätt. Tränar med ett annat ledarskap, det ställs mycket, mycket större krav. Det är en brutal verklighet jämfört med Sverige som du ställs inför när du väl kommer utomlands. Och det tar han med sig hem. Och det är det som är lärorikt, tror jag, som han kan lära ut till de yngre spelarna också. Vet ni vad jag vill göra nu? Nu vill jag resa i tiden. 34 år tillbaka, 1986, då var cupfinalen med nationalsång och allt på Råsunda stadion. Och IFK Göteborg och Malmö FF har mötts en gång tidigare i en cupfinal. Det var då. Och kolla på de här startälvorna som var på den tiden. Jag säger på den tiden, var ändå över 30 år sedan. Det var ju landslaget det här med båda gängen. Backe! Fruktansvärt! Fruktansvärt var det. När vi bara tittar på mittbacksparet, Hussein, Peter Larsson, Jon Ekström, Torbjörn Nilsson på topp, Gunde Bengtsson, Kjelle Pettersson, tränare. Du kan bara för landslag, IFK. Landslag. Ja, det är landslag rakt igenom. Och Anders Palmer, målskytt. Malmö för vann Malmö. Den här, ja, med 2-1. Man vann med 2-1. Ja. Palmer, Björn Nilsson och Micke Andersson, tidigare Hammarby, gjorde målet för Göteborg. Men vad var det då med de här båda lagen? Vi kan ju säga att det var landslagsspelare, men du tränade ju Djurgården i den här perioden mot de här lagen. Ja, Hammarby mot de här. Det var en förskräcklig tid, ett fruktansvärt decennium, säger jag, för att man var maktlös som motståndartränare och lag. Man gjorde allt som fanns i sin makt, både med Djurgården och Hammarby. Vad gör vi? Och även Möster i början på 90-talet. Men de hade implementerat spelsättet som Bob Roy hade från början. Ett 4-4-2 slaviskt som alla följde. Och vi klarade inte av att bryta ner. Och de dominerade ju hela 80-talet, Göteborg större delen av 90-talet. Det var jobbigt att möta dem. Jag satt i bil med dig, Hasse, på vägen hit idag, och du hade ju du höll på mellan Jönköping och Ulricehamn och kvittra om de här båda lagen. Ja, men vilka spelare och vilka karriärer de också fick senare efter 87 UEFA-guldet för IFK Göteborg, men enormt bra fotbollslag. Blåvitt vann alltså 82 och 87 UEFA-cup, och Malmö vann Europacupen 79. Så nej, de var i final. Final, förlorade mot Nottingham Forest. Och vem gjorde Nottingham Forest mål? Du borde ha lärt dig. Trevor Francis. Ja. Den har vi kört innan. Nu får jag besked om att vi har tittare i TV12 som vill göra oss sällskap. De är såklart välkomna. Det är cupfinal i Göteborg. Gamla Ullevi nämligen, där IFK Göteborg ska möta Malmö FF. Ett gigantmöte, får jag säga, och det tar jag inte i svensk fotboll. Med de två medaljmässigt mest betyngda, kan man säga så, lagen. Med starka profiler såklart, IFK Göteborg och Malmö FF. Och apropå starka profiler, det har det varit också. De har mötts en gång tidigare i cupfinal, 1986, 34 år sedan. Då var det i princip landslaget som delades upp på varsin planhalva och körde. Hur gick de hit då? Ja, IFK Göteborg vann i förlängningsspel mot Elfsborg i Borås, och Malmö straffsparkade undan Mjällby för att hamna i den här cupfinalen. Här är den, konung Gustav VI Adolfs pokal. Och här är Hasse Backe och Hanna Marklund inför cupfinalen, Marklund, säger du. Det är ju verkligen en stor match. Giganter som möts. Mycket som står på spel. Särskilt IFK Göteborg, Europaplats. Ja, det är en pokal som ska spelas om, och det är hög prioritet för bägge laget. Självklart ingen publik, det gör ju lite att det kanske dämpas en del. Det dämpas definitivt en del. Men när du spelar en pokal, det är en match. Det går inte att reparera. Det är vinna eller försvinna. Det går inte att reparera som i en serie där du kan förlora och sen börja vinna. Nu är det ett avgörande. Det är många som säger att IFK Göteborg hade inte varit här utan sin målvakt, Giannis Anestis, som dels
svarade för ett stabilt målvaktsspel men också avgörande räddningar. Han tog ju till exempel straffspark från Jesper Karlsson i slutet på ordinarie tid i semifinalen i Borås. Ja, men verkligen, han är också en målvakt som verkligen sprider det här lugnet som man verkligen vill ha som medspelare. Och i backlinjen att man ser att det ofta är lugnt. Sen har han gjort de här extraordinära räddningarna också. Ja, absolut. Och just straffräddningen plus ett antal andra räddningar. Det var ju en relativt jämn match vad det gäller chanser. Jag tror Elfsborg räknade till att det hade en mer chans än vad Göteborg hade. Men man avgör ju då i förlängningen. Och finns en del intressanta yngre spelare här att hålla ögonen på. Det är ett framtid i det här laget som Göteborg har. Inte minst August Erlingmark som ju finns med starkt förtroende i IFK Göteborg. Vi pratar unga spelare, 22 år fyllda, är August Erlingmark. Och det är klart att alla säger att det här är ett rivalmöte, att det är ett tungt möte. Och det är ju ingen i IFK Göteborg, August inkluderad, som inte har snappat det. Det är klart att det är en extra krydda på det. Men ja, försöker se det som en vanlig match oavsett vilka det är och egentligen analysera vad de är bra på. Men det är klart att det är en extra krydda. Hur viktigt är det för er att vinna en titel, att ha chansen att göra det? Väldigt viktigt. Just nu när vi halkat efter lite i Allsvenskan också så är det klart att det här är vår stora chans på en titel. Liksom. Så vi är väldigt sugna på att ta den. Jag vet att farsan Magnus har vunnit, jag tror det är 4 SM-guld, men nu har du chansen att bli cupmästare. Ja, precis. Det är väl det som fattas där i hans prisskåp, så det ska jag försöka komplettera med. 2015 senaste gången IFK Göteborg blev svenska cupmästare. De har totalt 7 cuptitlar, en bakom AIK. Och de båda är sedan långt efter Malmö FF som har 14 titlar. Vem var det som sköt cuptiteln till Göteborg då 2015 i finalen mot Örebro? Det var Sören Rex. Och han finns ju numera i konkurrerande klubben Malmö FF. Sören Rex som spelare. Kan spela på lite olika positioner tycker jag. Har ju fått vara dels central mittfältare, dels offensiv mittfältare. I Malmö hamnat mest i en ytterzon, yttermittfältsroll. Matchvinnartyp, tekniskt väldigt bra. Tycker att han gör alltså ett defensivt också mycket, mycket bättre jobb än tidigare när han spelar på ett yttermittfält som typ en wingback. Men han gör jobbet. Malmö FF har inte vunnit kuppen sedan 1989. Det är 31 år sedan. Det är notabelt för en så pass stark klubb i svensk fotboll. Ja, men det är det verkligen. Det är klart, om man tittar på laget och deras trupp så är ju alla förväntningar på Malmö att de ska vinna matchen. Ja, det är väldigt, väldigt lång tid. Jag menar, hade någon frågat mig när Malmö cupguld senast så hade man väl gissat sådär. Ja, 2014. Ja, jag går tillbaka år för år egentligen. Precis. Ja. Så att det är klart att jag tror det här kittar nog ännu mer för Jon Dahl, Tomasson som tränare, som ny tränare, att direkt få med sig en titel och en pokal och liksom bara få jobba vidare. När var de i final senast, undrar möjligen någon? Ja, det var 2018. Kolla, det var rätt mycket folk på matchen. Ja. Aha, det var den tiden det gick att gå på idrott och det var tillåtet. Jag ska märka Michel Djurgårdens IF blev svenska cupmästare alltså 2018. Med tydliga siffror i finalen då mot Malmö FF ska vi säga. Så det är ju inte så att tillfällen att vinna guld har saknats. Nej, men jag tror att det är svårt att förklara egentligen med tanke också på antalet finaler som Göteborg har varit i. Och så var det alltså 2018 när Malmö FF spelade sin senaste cupfinal och IFK Göteborg gjorde det 2015. Vart tar det här vägen då? Vad blir det av det här? Ja, jag tror... Mindre vind. Mindre vind får vi hoppas. Nej, men det är klart att jag förväntar mig att Malmö egentligen som ska vinna den här matchen och att de kommer faran. Och att Göteborg som ändå kanske mer backar hem och satsar mer på kontringar och har sett ändå solida ut defensivt. När vi är tillbaka på TV12, då är vi med avsparken i cupfinalen i Göteborg mellan IFK och Malmö FF. På Simor tänkte vi träffa återvändande Malmö FF-stjärnan, Ola Toivonen. Och här är han då i Malmö, tillbaka igen i svensk fotboll. Sochi-målskytten mot Tyskland som ni minns midsommardagen 2018, Ola Toivonen, i samtal med Åke Unger. Den här vinnarskallen du har, var kommer den ifrån? Ja, säg det. Jag har uppväxt med den. Pappa, brorsan vill alltid vinna. Jag vill alltid vinna. Lite bråkstaker på
på skolgården och när man var liten på fotbollsplanen. Så den har alltid funnits med. Liksom. Som är sugen igen så får man höra av sig till Janne och jag känner att jag hade ett väldigt bra avslut i landslaget efter många upp- och nerår i landslaget med väldigt höga toppar och några djupa dalar. Så det kändes väldigt bra att steppa åt sidan då efter VM. Vad är utmaningen för dig när du kommer hem? Att vinna någonting. Jag kommer inte hem för att slå på takten utan jag kommer hem för att jag vill känna hungern, känna pressen och komma hem till den pressen som finns i Malmö dagligen. Den är spännande. Hur ser din dröm ut? Du hade en dröm när du var ung och kom hit till Malmö. Hur ser drömmen ut nu? Nu, alltså drömmen, den kortsiktiga drömmen, det är att vinna ett SM-guld, vinna ett cupguld, Malmö. Spelar i Malmö för att vinna titlar och det är där det handlar om. Vi har de bästa förutsättningarna i Sverige för att vinna och det finns väl inga ursäkter egentligen. Tycker jag ofta ser den där bollen komma i båg över tyskar. Men nu är det cupfinal. Nu är det cupfinal. Ola Toivonen i Malmö, Jon Dahl Tomassons val att spela. Vad är Toivonen? Hur passar han in? Vad händer? Ja, men det är ju, jag är helt säker på att Ola Toivonen, vilken resa han har haft förresten med all kritik han fick runt landslaget och försvann, kommer tillbaka och levererar hela tiden. Men här får ju Malmö en spelare som kan spela på ett par, tre olika positioner. Det är en målskytt, det är en matchvinnare. Tycker alltid att han har gett ett väldigt också ödmjukt intryck. Arbetar stenhårt för laget. Håller sig lite i skymundan men levererar tycker jag nästan jämnt. Ja, har ju verkligen senaste matcherna kommit igång. Man ser ju det klart att han har behövt spela sig lite grann i form också. Men hans samarbete med Kiese Thelin och Christiansen och ser det börjar växa mer och mer. Och han är ju intelligent. Alltså han börjar lite bli sådär assistkung också liksom vad det gäller de avgörande passningarna och insticken. Så är det. Han gör skillnad. Cupfinal på gång. IFK Göteborg, Malmö FF. Följ säsongens alla Speedway-matcher. Den dynamiska duon för hemmalaget avgör. I Bauhaus-ligan. Start 11 augusti på C-more. Nu på C-more. Nej. Snälla, säg att han inte hittar mig. Ja, de letar efter mig. Ventilen. För jag är faktiskt den hårdaste delen på bollen. Vilket gör att om man träffar mig blir skottet hårdare. Kevin Walker. Vilken frispark! Sändningen presenteras av Oddset, betting online och i butik. Och Lendo, jämför privat och företagslån. Välkomna till Gamla Ullevi i Göteborg. Det är final i Svenska Cupen 2020 mellan IFK Göteborg som har 7 cuptitlar hittills och Malmö FF med 14 titlar. Barracuda Championship startar i natt på C More Golf. Är ni uppe vid tiden kan ni stå på PGA-touren C More Golf. Välkomna. Vad får vi se i den här matchen, Hanna, av Malmö FF? Ja, man kommer att få se. Vi har sett att deras anfallsspel har kommit igång. Och där Toivonen, Kiese Thelin, Christiansen har börjat hitta varandra mer. Och Malmö ser vassa ut nu. Hasse, vad väntar från IFK? Jag tror vi får se Göteborg spela som man gjorde mot Hammarby kvartsfinalen, mot Elfsborg i Borås i semifinalen. Man tar hem laget och på grund av det täta matchprogrammet, för det är fysiskt väldigt jobbigt, och satsa på kontringen. Svenska cupens final 2020 kommenteras av, välkomna till Gamla Ullevi, Anders Andersson och Åke Unger. Och det är en, om man kan säga det utan publik, ändå en rätt skön inramning eftersom det handlar om de här två rivallagen. Så är det ju. Det är alltid häftiga matcher de här två emellan och det är lite prestige mellan spelare och spelare här också.
Ja, det finns också en lite sköna sekvenser inför matchen när Ola Toivonen och Mattias Bjärsmyr till exempel träffar på varandra. Och de har en liten egen chat tillsammans. Men naturligtvis, det här är en match som kommer att bli väldigt intressant att se. Och vi tittar på det som kommer här mellan Anders Christiansens Malmö FF, August Erlingmarks IFK Göteborg. Ja, precis. Har ju fått in lite stabilitet. Här är rutinen som finns i laget. Framförallt centrallinjen. Tobias Anna som har lite räv bakom örat. Och Jakob Johansson naturligtvis. Där har man en trygghet att få in honom som mittback. IFK Göteborgs tränare Poja Asbaghi. Vad säger du inför matchen? Vilka nycklar gäller för IFK? Dels handlar det om att njuta av stunden. Att få spela en final och få förunnat. Att de bara lever in i det på ett bra sätt och framförallt att man vågar vinna en final mer än att man ska vara rädd för att förlora. Det tror jag blir en viktig ingång för oss. Sen rent spelmässigt mot Malmö såklart. Det handlar om att ha en bra defensiv insats. Någonstans är det väl det som har tagit oss till den här finalen, ett insläppt mål i öppet spel, och det behövs mot ett slagkraftigt lag som Malmö. Kontrollera andra bollspelet så att det inte de får tag i det kring Toivonen och Tellin och AC såklart. Men också att få igång vårt offensiva spel. Det blir minst lika viktigt och få både vila med boll och skapa målchanser via det. Tack så mycket Poja, lycka till. Tack. Malmö FF spelar med en elva som vi känner till från den framgångsrika senaste perioden i Allsvenskan inte minst. Ja, och Poja Asbaghi nämner tre spelare och det är väl de som är de kreatörerna där. Anders Christiansen, Ola Toivonen och Isak Kiese Thelin. Och Toivonen som ju har hittat rätt nu känns det som. Jundal Tomasson i Malmö FF, vad är det viktigaste för Malmö i cupfinalen 2020? Do those concrete things we spoke about, our way of playing the game, nothing more, nothing less. Is of course it's a final. It's a final where we want to have a good performance. So keep on working on those things. We have done really well the last couple of weeks. I jakten på cuptiteln, Jundal, lycka till. Tusen tack. Och då är det dags för den andra finalen historiskt sett mellan IFK Göteborg och Malmö FF. Då har vi tidigare hört i studion prata om den här närmast legendariska uppställningen från 1986 då Malmö FF vann med 2-1. Ett avgörande mål av Anders Palmér som avgjorde den gången. Här spelar Christiansen loss för den final som för Göteborgs del kan leda till Europa. Och för Malmös del den första cuptriumfen sedan 1989. Och skulle så i sådana fall det hända så leder det till en biljett ut för AIK som väntar kanske lite nervöst på resultatet utifrån den här matchen. Det ligger inte bara en titel, det ligger en hel del ekonomi, inte minst för Göteborg i potten i en cuptitel. Intressant att se här Anders med ett något skadedrabbat IFK Göteborg mot ett Malmö FF som allt mer har börjat hitta den form som de flesta förväntade sig inför säsongen. Ja, men så är det. Och det är väldigt tydligt så här inför att Malmö FF är favoriter eftersom de har fyra raka segrar, ligger tvåa i serien. Göteborg som du säger har släppt in lite mål i slutet av matcher och haft lite tyngre att få till det. Men, och dessutom också inte lika bred trupp. Inte kunnat rotera som man vill kanske utan tvingats till en del saker som du säger. Och så saknar man ju Robin Söder som det har nämnts mycket om. Tror jag också är ett tungt avbräck. Väldigt skönt av honom som den länken man kan hitta upp till hela tiden. Förra året hade han en fantastisk säsong. Ja, det är de offensiva spelarna som fattas för IFK Göteborg på backsidan. När de tidigare hade problem under säsongen så har man numera nästan ett överflöd av defensiva pjäser. Långt inkast från Knutsen är att vänta. Mitt på planhalvan är det från. Ja, och det är ofta farligt när Knutsen får chansen att kasta boll på det här sättet. Och det är inget undantag den här gången heller. Det slutar med ett avslut i alla fall för Berget. Det är också en skillnad för Malmö FF de senaste veckorna är att man har fått till ett avslut. Början av säsongen, de första fem matcherna, tror jag Malmö låg topp tre i negativ form med avslut på mål och avslut överhuvudtaget. Man lyckades inte skapa mycket. Och de har korrigerat lite grann i spelet. Blivit lite mer rakare, lite mer
lite mer direkta i sitt spel och hittat kanske då in lite mer i danske Thomassons spelsystem. Och det har ju blivit ännu bättre naturligtvis med Ola Toivonens entré i lagen. Toivonen som tittar upp och ser vart han har spelalternativ. Får gå via Erik Larsson som matar långboll mot Sören Rex. Mattias Bjärsmyr som är en framgångsrik veteran, men den här bollen hittar bara till Christiansen. Väljer, oh, han balanserar faktiskt på rätt sidan. Yusuf som ofta är navet när han hittar, som i här fallet, fram till Sana mot Hossam Ayesh som är en exempellöst bra spelare på att slå en mot en. Håller också undan första attacken. Har med sig Yallow. Men det var bara Abraham inne i straffområdet. Han var omgiven av tre stycken för kvällen vinröda Malmö FF-spelare. Ja, och det där var inte kul att se att han redan nu tar sig lite mot ljumsken där, ja. Hossam Ayesh. Det är inget bra nyhet för IFK Göteborg i så fall. Vi hoppas att det inte är någon fara med honom. Nej, det är ju, Hossam Ayesh är ju en nyckelspelare på alla sätt och vis. Han har gjort tre av de fem senaste allsvenska målen för IFK Göteborg. Ja, säker straffskytt också där. Men framförallt en som utmanar en mot en. Det är inte helt vanligt att se det i svensk fotboll idag. Man kan springa. Det känns som frispark det här faktiskt. Ja, det tyckte Göteborg. Men det tyckte inte domarna. Hakar in mellan benen, ja. Den skulle de haft. Annars såg vi att Göteborg fick ett läge där när Malmö sätter hög press. Men man kommer ur den just och får fri yta på mittfältet. Där är Göteborg sin chans. Och en mot en situation, och som sagt, Hossam Ayesh är en av de skickligaste i serien på det. Mer från Ayesh. Som försökte hitta in där. Göteborg ofta söker den här ytan mellan mittfält och backlinje. Har varit framgångsrika med det spelet. Tidigare under säsongen i perioder. Rex tar löpningen. Möter Yallow. Knutsen på första embryot till chans för Anders Christiansen. Ja, två hyfsade lägen nu för Malmö. Det är första i Ljungberget och det här är ett tufft läge. Studsande boll, komma med fel fot för Christiansen också, vänstra. Men ändå in i straffområdet, avslut från straffpunktshåll. Man vill ha hands där. Det är många gånger som man har båda lagen och ropar på domaren, men ännu inga signaler. Han vill hålla det lite öppet, tror jag, Glenn Nyberg. Ja, när betongskelettet ligger naket så hör man ju alla de här ropen dessutom. Så det är väldigt tydligt när folk ropar på hands i vardera riktning. Isak Kiese Thelin trycker till lite grann i ryggslutet då på Bjärsmyr. Och då är det frispark för IFK Göteborg. Mattias Bjärsmyr, alltså tre gånger cupmästare. Han kan vinna sin fjärde titel. Här vinner han en viktig löpduell med Isak Kiese Thelin. Viktig, verkligen, Åke, för att Josef tappar bollen. En farlig sidledspassning på mittplan. Och egentligen kan man vara fel då, som mittback kanske på väg fram. Men han var vaken och han fatt Thelin. Bjärsmyr spelar bollen rakt galet till Berget och kan Kiese Thelin. Toivonen. Berget. Och smiter bollen precis förbi den yttersta dobben på Kiese Thelin. Ja, Göteborg kan inte spela bort bollar på det här sättet från backlinjen. Nej, verkligen inte. Starka Malmö. Nu är det riktigt nära. Och bra spelat av Berget, den passningen in egentligen. Anestis sitter ner lite grann nu, men det ska inte vara någon fara. Det är tyngd i Malmö FF, en annan tyngd sen Toivonen kom in också. Bonke Innocent på mittplan här, då har man en annan tyngd. Göteborg lite kortare, lite mindre. Inte samma fysik. Det är Erlingmark och mittbackarna framförallt som har lite tyngd.
kommer återigen då ett långt inkast från cup. Semifinalhjälten Knutsen, det var ju han som sköt Malmö FF till finalen i straffdramat. För andra gången ikväll redan då ett långt inkast, designat dansken Knutsen. Oh, som sagt, det blir ofta farligt på de här långa inkasten. Och det är tredje hyggliga möjligheten faktiskt för Malmö så här långt. Det där var ju en riktigt bra chans. Kanske till och med fyra chanser för Malmö. Och då har vi spelat i snart 8 minuter. Hos Amayers. Ett bra inlägg. Wernersson, apropå cup-semifinalhjältar, var en högst osannolik sådan utifrån det som föregick semifinalen. Jakob Johansson, som hade 90 minuters speltid som mittback mot Häcken i derbyt. Här finns det ytor för Kiese Thelin. För Kiese Thelin. Dels var det lite synd att Knutsens passning var så hög där, annars han fått mer tid. Återigen så är det nära att Malmö hittar in och spelar i djupled bakom Bjärsmyr. Mattias Bjärsmyr kommer att få en resa. Malmö FF trycker hårt i ytorna bakom Malmös mittbackar. Sandvik som får behandlingar. Ja, det är små marginaler. Han hinner precis för sent där Berget, så att den studsar för tidigt för honom. Man får inte fram foten, annars är det ju såklart in med det. Knutsen, stabil ytterback som ju har spelat i England i 4 säsonger tror jag innan. Och Jon Dahl Tomasson känner från danska landslaget. Det är ju ett väldigt vapen om man har den precisionen i långa inkast. Alltså man kan tycka det är lite segt att det tar lång tid att lyfta upp mittbackarna. Men slå en hörna med fötterna, då är det svårare. Den är lite raka. Ja, det där, den här är sparken, det är väl Erling Mark och Rex. Inget fult Erling Mark kommer in, men att sparka upp och dubba under till det gör rätt ont på vristen. Men Tomasson har satsat, apropå Knutsen, har ju satsat väldigt mycket på Knutsen som vänsterback. Och det är ju den positionen han har varit egentligen under karriären mest van vid. Sen har han ju spelat in 3 backslinje som är en av 3 mittbackar, om man kan säga så. Mm. Men han har ju fått ett stort förtroende och en utväxling under Jon Dahl Tomasson. Be ready, Marcus, hörde vi Jon Dahl Tomasson säga där. Det låter som Marcus Antonsson då kanske ska ha klar för byte. Ja. Det här är ju naturligtvis tråkigt för Sören Rex och Malmö och för cupfinalen att vi får se de här bilderna, att han så tidigt Sören Rex som en av dem. Och du var inne på det, en av de mest viktiga spelarna för Malmö FF. Ja, precis. Det är ju, han var viktig för IFK Göteborg när han spelade här. Gjorde massor av poäng nu. Han blev precis lika viktig för Malmö med många poäng. Det är en poängspelare, men också en tränars dröm för att han jobbar hårt i defensiven. Som Hasse Backe var inne på studion. Tar det här jobbet, men är ändå framme och gör poängen. Så att verkligen en sån spelare som man älskar att ha i sitt lag. In med Marcus Antonsson istället. Ja. En liten annorlunda då. Speltyp, eller? Ja, helt klart. Om det är klart att han kommer att göra byte, men han gör sig helt klart redo. Marcus Antonsson tar av sig tröjan nu. Ja, det är ju en annan spelare alls. Rex kanske fortsätter. Vi ska återkomma till det. Rex får behandling utanför bild och stretchar. Trycker lite grann på foten där utanför bild och ser om han kommer kanske att försöka igen då. Eller inte. Nej. Det blir inget Sören Rex med det sen. Nej, nu går han och sätter sig och då blir det Antonsson alldeles strax. Erik Larsson under tiden. Som gärna tar de här offensiva positionerna, kliver upp i planen. Kommer en sån här löpning från Larsson då. Nästa!
Återigen boll från IFK Göteborg rakt tillbaka till Malmö FF. En undanrensning från Karlsson Lagemyr. Christiansen. Frigör Knudsen. Inlägget går mot Berget. Tillbaka in! Oj, det var en spark upp från Kisse Thelin som får sin tillsägelse av domare Glenn Nyberg. Och då kan också bytet effektiviseras efter den här frisparken har blivit utdömd. Rex ut. Och här ser vi, ja, det är ett räligt köttsår. Och Marcus Antonsson in i spel istället. Ja, det är också en sån hård yta, det är ingen mjuk yta, så man får ingen lågkaka som man kan springa av, utan man får en smäll mitt på vristen. Det är klart att det gör ont. Men om man ska säga det igen, som du frågade innan, Åke, vilken olika typ av spelare det är, så är ju Antonsson mer en löpare, en som kan ta sig in i djupled på ett tidigare stadion, mer en forwardstyp egentligen än vad Sören Rex är. Anestis som räddade den viktiga straffen i den sena matchminuten i semifinalen mot Elfsborg. Det är en ny frispark, det är Knudsen som går tufft in mot Hossa Majers. Viss upprördhet på IFK Göteborgs bänk i samband med den situationen. Knudsen som har varit med och vunnit cupguld, fast inte i Sverige, i Danmark, för i Esbjerg. För en 6-7 år sedan. Abraham kommer loss in i straffområdet. Oh, det är blåst för att han använder armen att ta med sig bollen. Men annars en väldigt fin aktion. Ja, såg inte riktigt där, men det var tydligt att Glenn Nyberg säger armen. Han var väldigt tidigt bestämd på den visslan. Berget har sökt upp boll och lyckas kapa åt sig boll, men bromsas upp av Wernersson som gärna vill sätta bollen upp mot Tobias Sana. Ajers vädjar om lite mer lugn hos Wernersson. Malmö FF-fostrade Wernersson. Som har hamnat i Göteborg men så småningom i Belgien, eller snart Belgien. Yashmir Yusuf. Bonke Innocent som alltid så där energiskt jobbig. Bara kliver upp och liksom bara ligger tätt och skaver på motståndarna. Men har haft fina prestationer i Malmö FF. Ja, utan de senaste matcherna. Verkligen. Det är ju Bashiru som spelade där innan och Oskar Lewicki. Sen Oskar Lewicki gick ner som mittback, så var det Bashiru. Men efter egentligen cupsemifinalen och första halvlek mot Norrköping där Bashiru hade lite tufft, lite trötta ben på honom tror jag där, så har Innocent spelat och gjort det väldigt bra. Tycker också annars att hans motståndare här idag på positionen, Tobias Sana, Göteborg, har börjat matchen bra också. Jag tror det är viktigt för IFK att han kommer in i spelet, för han är lugn med boll, trygg med boll, kan hålla i den lite och fördela därifrån offensiv mittfältsposition. Yeah.
Lena som har playmaker-rollen hittar ut mot Yellow. Då fanns det ändå tre stycken hemmaspelare i straffområdet. Ja, där kommer man faktiskt väldigt bra igen. Det är skönt när man, eller skönt är det ju inte att ha publik, men man kan i alla fall höra bänken här. Man hör spela Sanna först och sen Yellow finns där. Och det styrs väldigt från bänken här. Sanna hittar en bra passning ut och Yellow börjar komma in mer och mer i spelet här på sin högerback. Ta emot boll och var lugn och den unge spelaren som bara vinklar vidare. Ja, nej, det är sen han debuterade där har han egentligen imponerat med det, just lugnet men ändå styrkan, löpstyrka och även att han är ganska fysisk fast han är så liten. Han kliver in utan rädsla i dueller. Hittar IFK Göteborg, vägar framåt. Eva Andersson och Karlsson Lagemyr, Yusuf då. Återigen den här bollen som ska byta sida på spelet. Mm. Ja, de ju söker ofta får Ayesh lite tid med bollen. En mot en så är det ju som sagt farligt. Man tappar rytmen lite när man fick göra byte här. Det är inte lätt för Antonsson att vara helt igång. Man brukar ju inte värma upp lika mycket som avbytare eftersom man inte förväntas komma in från en andra halvlek oftast. Mark ner Christiansen innan dess så vill Göteborg istället ta en frispark på Sanna, men Erling Mark stoppar någonting. Här var det då gester från Göteborg, men det var ingenting. Här kommer istället en tydligare frispark när Malmö får den efter Erling Marks kapning av Christiansen. Christiansen då lätt boll ut för Wernersson att ganska enkelt ta hand om. Ja, lite nonchalant av dansken. Vi är tillbaka där. Men alltså, bra pressspel från båda lagen just nu. Det är inte helt enkelt att hitta något lugnt passningsspel. Knutsen, rad starka närkamper, Toivonen, Christiansen, mer Malmö, Knutsen igen, vart den här bollen vägen, den går till Christiansen som får stå och måtta strax utanför straffområdet. Rätt man på rätt plats kan man väl säga där egentligen, men ja, därifrån har ju Anders Christiansen gjort en rad viktiga mål. Sätter Ayers fart så blir han bromsad lite grann av Antonsson. Fortsätter, trycker i. Vart tar han vägen? Kommer han ännu längre? Ja, det gör han, men så fastnar han på Oskar Lewicki. Oskar Lewicki som ser ut, ser inte helt under ut tycker jag. Nej, jag tror att du har helt rätt alltså. Lewicki tittar ut mot bänken nu. Är vi på väg mot ett... Och här är det frispark för Malmö FF istället.
ska kolla här. Jag undrar om inte det kan vara byte på gång i Malmö. Och att Oskar Lewicki har spelat för... Jo, Oskar Lewicki kliver av andra bytet. Efter 23 minuter, två Malmö-spelare utbytta. Sören Rex tidigare, nu också Oskar Lewicki. Och då är det Barang Safari som ska komma in istället. Ja, det är ju ett stort problem för Malmö med mittbacksfrågan. Rasmus Bengtsson skadad, Lasse Nilsen också skadad. Nu har Oskar Lewicki som... Jag vet inte riktigt vad det är, men han ser inte okej ut riktigt där. Är det då frågan? Om vi två vänsterbackar i Malmö. Ja, där är det nu låret som lindas. Mm. Barang Safari, mittback som det ser ut. Ja, det har han ju också erfarenhet av. Men inte på ett tag ändå. I år har han inte spelat det och återigen, två byten så här tidigt för Malmö FF. Inget man önskar. Vi pratade initialt om att IFK Göteborg har haft skadebekymmer. Ska vi också ärligt säga att det har ju även Malmö FF haft. Men de har ju haft en mycket större bänk och kan rotera runt. Här har vi Ola Toivonen däremot som hittar så när fram till Isak Kiese Thelin. Så har det varit, men det är ju också på vissa positioner som lagen är lite mer sårbar. Många lag har ju problem eftersom man inte fick spela några träningsmatcher. Man fick inte bygga upp säsongen riktigt så som är optimalt. Ja, men tittar du på bänken nu så är det ju inte så att det regnar av försvarsspelare på Malmös bänk här. Det som finns kvar. Yusuf. Rundan av berget. Där finns ju Målins, Trojstason, Rakip och Sar kvar. Mm, och så har man offrat två tillfällen att byta också. Man får inte byta alla fem. Man får inte byta vid fem tillfällen utan bara tre. Yusuf. Sana som försöker bara lyfta lite så här lätt och elegant mot Wernersson. Yusuf såg att skuggan Christiansen försvann. Var han en liten lugnare väg med Ayesh. Och frispark med sig. Knutsen menar att det är spel på boll. Sätter igång snabbt. Jallo släpper smart. Vidare till Ayesh. Bra Jakob Johansson där, man behöver inte vinna den duellen, det räcker att medspelaren får bollen. Man har definitivt sökt högerkanten i IFK Göteborg rätt så mycket där. Jallo ligger högt, högt uppe. Ayesh utanför. Så är det Tobias Sana och Ola Toivonen inte helt överens om detta. Och Christiansen måste gå in och sära på de här heta spelarna. Ful av Ola Toivonen som också lyfter upp armen direkt, men bra temperament på båda de två herrarna. Ja, vi träffade ju Ola Toivonen före den här matchen och han pratade om att ha sin vinnarskalle. Och ett sätt han får ut sig det är mycket av det här temperamentet också på planen och att ha det här, inte det, bortsett från den här situationen, med surret, tugget. Mm. Jo, det är han ju rätt så duktig på. Man kan väl konstatera det att IFK Göteborg neutraliserar sig Ola Toivonen är väldigt bra här, för han har inte haft mycket boll och fått styra så mycket. Han har varit skicklig på det i de senaste matcherna för Malmö FF. Göteborg vill ju också gärna avskärma Anders Christiansen från att slå de öppnande passningarna. Mm. Här hittar man igen den här 2-mot-1-situationen med Ayesh och Jallo. Knudsen vet inte riktigt var han ska bli av. Yusuf. Sana då. Slår han den här fina bollen igen då, hittar ut mot Jallo. Som ofta har en fri yta. Abraham.
Ajesh. Som vrider och vänder, då kommer Toivonen in, gör sig närvarande. Men inga större problem för Dahlin. Nej, och Ajesh har vi inte heller sett ta sig åt ljumsken som han gjorde i början av matchen precis. Jag var orolig för att han skulle få problem. Det verkar okej. För Wernersson. Han har också med sig Karlsson Lagemyr. Som håller undan. Det gör han riktigt bra. Söker sig in mot straffområdet. Och då spelar sig Malmö smart ut ur den pressen. Och så vinner Karlsson Lagemyr smart också bollen tillbaka till Ajesh. Som med sig Jallo. Jallo fyller på. Så är det ett inläggsförsök som bromsas av Knutsson ut i hörna. Precis det som är det man ofta sårar motståndarna med, att man vinner tillbaka en boll här, tappar först laget med bollen. Och sen så är han aggressivt snabbt tillbaka, en riktigt fin glidtackling. Och då är Malmö på väg ur position, lyckas man inte riktigt komma till ändå. Tobias Sanna ställer sig vid hörnan. Det finns ett par starka nickstarka spelare in i straffområdet. Men det är undan nu. Antonsson. Ny möjlighet för Tobias Sana. Yes! Frans Brorsson som har varit på lån i Danmark är ju tillbaka med Malmö FF apropå mittbacksproblematik. Lasse Nilsson är ju redan skadad, på väg tillbaka dock. Men Brorsson har ju varit, det har ju varit en pappersexercis för att få honom helt klart. Och det har ju papper som skulle komma in från det danska förbundet för att göra honom spelklar till dagens match. Men han finns inte på bänken, ska vi säga. Nej, han är inte spelklar va? Nej. Och sen så såg jag idag på fotbollskanalen att Papagiannopoulos också är ett namn som man med FF eventuellt jagar från FC Köpenhamn. Ja, det har ju varit en liten saga under våren att han skulle vara på ingång. Knutsen under tiden. Knutsen tar sig bra fram här, drar han till med höger. Josef är alltid spelbar. Tycker han och Sanna har haft väldigt mycket boll och bra för IFK Göteborg. De hittar ytor att såra på.
Wernersson trycker iväg, han möter Erik Larsson, tar sig förbi. Larsson också in i straffområdet, kommer också in med bollen. Men den bryts och det rullas ut till hörna för IFK Göteborg efter den här fina aktionen. Ofta de kommer fram, bara gjort här, håller den i liv. Men det börjar också med att man lyfter upp en lång boll till högerkanten. Får tillbaka det som du sa via Sana Yusuf. Och sen så har då Wernersson lite mer yta eftersom man har vänt spelet bra. Förra hörnan av Tobias. Sana nådde inte in. Inga större problem för Dahlin. Jallo väljer ord. Safari gör en Sebastian Larsson. Han rusar och hoppas att ett Ola Toivonen finns någonstans i närheten. Men Loris... misstag upprepades inte av Anesis. Bjärsmyr väljer ett säkert spel. Thomasson skriker mycket här. Det var ju han sa till Knudsen tidigare att inte sätta den raka bollen på Antonsson längs linjen utan istället försöka tidigare vända in. Och gör han det, då hör man yes, Jonas. Tydligt att de vill hålla i bollen lite. Det har varit mycket IFK Göteborg den senaste tiden. Med dobbarna före. Så det är frispark till Malmö, men... Ja, precis. Men det är inte en... Det är inte ett sträckt ben och sulan direkt från Abraham, utan han kommer också underifrån med foten upp. Därför blir det ingen varning på den. Ahmed Hodzic, den stora mittbackstalangen, som har en vår som är av allra högsta... värde, var utlånad i fjol, kom tillbaka men fick ganska per omgående förtroende från Jon Dahl Tomasson. Ja, väldigt skicklig, framförallt passningsspelet offensivt, det är det som man har märkt, det som är lite ovanligt, kanske för mittbackar att ha blick för spel och bra känsla. Och där Tomasson också har pushat när det har varit någon gång mindre bra kvalitet på passningen, så han fortsätt, kör med dina passningar. Sana vrider bollen bara till Abraham och det där är en fin boll, en löpboll för Ayers som kommer lite i en favoritposition, kan utmana mot Safari, dra sig in i planen, fastnar lite grann på flera stycken Malmö-spelare och det bästa han kan krångla fram ur det här är ett inkast via Knudsens fötter. Ja, det blir lite för mycket där Ayers, för att det var ett riktigt vackert anfall där Göteborg belönas med ytor när man spelar sig ur situationen. Då tar sig Ayers återigen för ljumsken, det som han gjorde i början av halvleken. Men där öppnar det upp, ytor. Mm, men det är det, lyckas man spela bort en press så kommer ytorna. Ayers
Toivonen. Frigör Erik Larsson. Då sätter fart på Berget. Kika på den snabba omställningen. Göteborg vinner boll här, sen går det snabbt. Enkla passningar i sidled. Istället för att skicka den lång, hitta på fötter. Och det där är jättebra gjort. Verkligen fint. Fint byggt av Göteborg. Flyttar Göteborg upp sin press. Kiese Thelin, han är våldsamt stark i de här man-duellerna. Ja, det är han. Ruggigt stark. Jag tycker att Bjärsmö och Jakob Johansson ändå har gjort ett bra jobb så här långt. Christiansen in och mot Kiese Thelin, Johansson emellan. Knutsen pressar fram en Malmöhörna. Och då kommer Ahmedhodzic för att göra Toivonen och Kiese Thelin sällskap. Och Berget tar de skarpaste huvudspelarna. Variant som vi har sett ofta från Malmö. Framförallt under fjolåret var det nästan alltid det. In på den främre stolpen. Och 1-0 för Malmö FF och Ola Toivonen som trycker in bollen. Ja, de är starka på fasta situationer. Och de är starka i straffområdet. Och det är 1-0 för Malmö FF i den 40:e spelminuten. Ola Toivonen fortsätter att vara en kraft sedan han kom tillbaka in i laget. Ja, precis. Det är också Berang Safari som kommer först på bollen där vid första stolpen. Det är så viktigt just där och sen så är det inte lätt. Så bollen studsar på Sanna och han kan inte riktigt få undan den. Den studsar upp i magen. Man kan inte skjuta undan med magen. Det är inte enkelt. Och då blir det framför fötterna på Toivonen som är vaken där, riktigt snabbt uppfattat av Ola Toivonen. Och där såg vi tyngden ändå trots allt, alltså vi pratar om det. Det är lite skillnad i fysik och på fasta situationer så har Malmö lite övertag där. Det är klart att Ola Toivonen som kom tillbaka in i spel för Malmö i samband med semifinalen mot Mjällby då han gjorde sin första match från start. Va? Han gjorde väl ett inhopp i allsvenskan matchen innan. Har ju varit tillsammans med Kiese Thelin otroligt, otroligt vassa. Ja, det har varit väldigt bra och också tillåtet Anders Christiansen att kunna gå ner lite mer i plan, vilket gör att det blir lite mer offensivt Malmö FF. Istället för två defensiva mittfältare där så har man Innocent och Anders Christiansen som kreativ. Jag byter där borta. Ahmedhodzic klöjer fram, hittar också Erik Larsson in i straffområdet, finns Kiese Thelin, men det är Jakob Johansson som är före. Oj, det var en satsning från Berget och det blir en frispark där väljer domare Glenn Nyberg att avvakta situationen ut helt riktigt. Ja, men det är bra tycker jag för att det behöver inte, bara för man får fördel för så ser man okej, det var ingen bra fördel, då blåser man. Det måste man kunna göra som domare.
ganska tuffa närkamper på sina håll ute på planen just nu. Och domare Glenn Nyberg. Han var först framme vid Jallo och sa till honom, för han gjorde en sån här spelförstörelse. Det kan bli varning på det nästa gång jag åker han på den. Sa till Innocent, det är jag som dömer, stå inte och skrik på spelarna att de ska resa sig upp. Så. Jag tror han sa det. Du är en lättläsare av högsta kvalitet. Men Glenn Nyberg är också en domare som används mest frekvent i årets säsongsspel i Allsvenskan och i cupen. Erling Mark fastnade. Ola Toivonen gör ju ett väldigt bra defensivt arbete. Det gör även Yusuf när han vinner tillbaka bollen. Många i dagens fotboll överhuvudtaget, inte bara IFK Göteborg i Malmö, som satsar mycket på det här med att vinna bollen snabbt tillbaka. Den där bollen då leder fram till Kiese Thelin. Kiese Thelin, så räddar Anesis, men han får samtidigt en smäll upp mot ansiktet från Kiese Thelin. Vilken chans att göra 2-0, och passningen kom från Toivonen. Yes. Ja, jättevacker passning här, ingen offside. Tå på. Och knäet, aj, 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 aj. Väldigt bra målvaktsspel ska vi säga. Han läser ju situationen tidigt, snabbt ute. Thelin hinner inte få någon riktig yta eller någon vinkel att lägga in den på. Och sen kommer, aj, aj, fy fasen, det ser inte kul ut. Men han är uppe och står nu kan vi säga utanför reprisbilderna. Nassis Anesi som har varit väldigt, väldigt bra för Poya Asbaghi och IFK Göteborg sedan han kom till klubben. Har ett kontrakt som går till 21. Ni gärna ser en längre tid i Göteborg. Ja, det här är också en stark prestation som sagt. Målvaktsspel är mycket att förutsätta eller förutse situationerna också. Han läser ju tidigt den passningen. Vi landar in på 4 stopptidsminuter, första halvlek. Och då är det känslor mellan Yusuf och Berget den här gången. Det har varit väldigt mycket av den varan. Ja, det är en final. Det är en viktig match. Klart ska det vara känslor. Och det är ju någonting som också har varit i försnacket. Rivalkampen, alltså det här, de två giganterna som spelar. Malmö med sina 19 finaler, IFK Göteborg med sina 12 finaler, AIK har ju också 16. Det är ju de tre lagen som har allra flest cupfinaler på sina bälten. Och har den här bollen surfar in hos Dahlin som snabbt sätter i fart på Knutsen. Jag skulle precis säga att det börjar kunna hosa guldkort snart om det fortsätter aggressivt. Antonsson kan utmana mot Jallo, släpper mot Knutsen istället. Den här bollen går mot Kiese Thelin. Och så är det frispark för Göteborg när Berget trycker till Wernersson lite grann i ryggslutet. Snabbt Dahlin sätter igång nerifrån och sen går det undan Malmö den här gången. Så fått igen mot Wernersson, in med bollen i straffområdet. Safari undan. Mer Yusuf kan komma här. Så Dahlin som kommunicerar med Ahmed Hodzic. Ja, väldigt bra av Ahmed Hodzic att släppa den där. Knutsen sätter full fart. Och Antonsson då. Ja,
också. Han är väldigt försiktig där när han kommer hit och möter boll. Men, väntar in istället och Berget får ett jätteläge till. Haft några lägen Berget. Inte 100%, men ändå. Johansson och Ayers. Ska Göteborg hinna med någonting före pausvilan? Ayers hittar i alla fall fram till en hörna. Och då är det snabbt, bråttom, bråttom. Safsana ska springa ut för att ta hand om hörnan. Vilket kan bli det sista som händer i spel av första halvlek. Tobias Sana. Och så är bollen väl utanför kortlinjen. Och sen är det Dahlin och Jakob Johansson som har en del diskussioner i samband med den ganska tuffa första halvleken som ger 1-0 till Malmö. Men det är två byten för Malmö. Ola Toivonen, målskytt. Ja, precis. Malmö öppnade starkt. Hade fyra lägen inom första 10 minuterna och nästan skapade en del. Sen kom IFK Göteborg bra igång, tycker jag. Ganska jämn halvlek fram till målet sen när Malmö lyckas utnyttja fasta situationen. Åke Unger och Anders Andersson med den första halvleken. Det är Malmö FF som efter Ola Toivonens mål leder över IFK Göteborg i cupfinalen 2020 med 1-0. Just Toivonen är förresten på väg i Simor till vår intervjumikrofon. Där är vi alltså efter den första halvleken i Göteborg. Jag sa när vi kom hit idag att det här är den varmaste pokalen som ska delas ut i svensk fotboll 2020. Därför att Allsvenskan delas ut den 6 december. Men då kommer det nog vara varmare. Det blåser alltid göteborgskt. Här, vad säger ni om första halvlek? Jag tycker spelmässigt jämna första 45 minuter. Malmö har inledningen med chans på Kiese Thelin. Framförallt Berget har en bra chans spelmässigt igen. Men Malmö känns lite vassare i offensiven. Och Toivonen är bra. Ola Toivonen med oss nu. Ola, vad säger du om den första halvleken generellt sett? Bra inledning från oss. Skapar lite halvchanser och lite tryck på dem. Blåvitt tar över lite, skapar inte jättemycket, utan sen får vi ordning på ett sista 15 igen och lyckas trycka innan. Ja, det är ju det där med målkänsla, Ola. Berätta, hur gick det till med målet? Nej, det var lite stökigt framför mål och så dyker man in bara, så det var bra. Men du, det är ju inte bara målskyttet från dig, du är inblandad i ganska mycket. Vad är du i för form egentligen? Nej, idag är jag inte inblandad i speciellt mycket, tycker jag, utan rätt bärs halvlek tycker jag från oss ändå, men starkt att vi leder med 1-0. Hur kommer andra halvlek se ut om du får bestämma? Nej, jag tror jag har mycket bollinnehav, men Blåvitt går ner med fyra spelare ungefär och de blir 4-2 där i uppspelningsfasen, så det är inget jätteproblem för oss, utan då står vi rätt med laget och så jobbar vi därifrån istället. Tack Ola. Tack. Målskytten Ola Toivonen är inte inblandad i så mycket. Jag tycker att det han gör i alla fall är rätt bra. Det han gör är bra, absolut. Jag kan förstå att vissa delar av matchen har Göteborg ganska stort bollinnehav. Och då blir han ju inte lika involverad, utan får mer jobba lite defensivt och stänga lite ytor och så. Men som du säger, han är ju involverad när det börjar hetta till och när de börjar komma till lägen. Och han visar ju det här i straffområdet. Både tyngden och att han är bra på att läsa situationer. Men jättemycket plus till Bjärsmyr och Jakob Johansson och Erling Mark, hur tätt de ligger och plockar bort Kiese Thelin och Ola Toivonen. Och det märks att, jag menar, Bjärsmyr och Jakob Johansson, de kan det med försvarsspel och ligger jättetajt. Och du håller ju Kiese Thelin felvänd hela tiden. Han har i stort sett inte varit rättvänd en enda gång, tycker jag, under de här första 45 minuterna. Så mycket plus till mittbackarnas försvarsspel i Göteborg och Erling Mark som gör en så kallad sandwich från mittfält. En sandwich. Har du varit med om sandwich någon gång? Mittfältaren faller ner och hjälper mittbackarna. Ja.
i uppspelen mot Kiese Thelin och mot Toivonen. Och då blir Erling Mark så otroligt viktig i de här andra bollspelet att där kunna vinna och stänga den ytan också. Så att de gör ett jättejobb, bägge mittbackarna och Erling Mark som du ser droppar ner här. Han lägger sig framför mittbackarna och då kan man kalla det att det blir en sandwich. Mm. Kan vara gott med fika också. Ja, så är det. Mot bakgrund av helheten. Nu plussar du för IFK Göteborg deras sätt att spela här. Det är ändå Malmö som leder ju. Ja, men jag tycker Göteborg, det blev helt fel det jag trodde att de skulle backa hem på grund av det här tuffa spelschemat. Men man har ju ett högt försvarsspel och är optimistiska i det. Men det saknas ju en spets framåt i Göteborg. Det som Hanna är inne på, det är Ajers, det är Jallo på högerkanten som försöker skapa något. Men man tar inte fram några hundraprocentiga målchanser. Och när det gällde i straffområdet så dök alltså Ola Toivonen upp som målskytt för Malmö FF som leder cupfinalen på Gamla Ullevi efter en halvlek spelad. Det är 1-0 Malmö mot IFK Göteborg. Sändningen presenteras av Lendo, jämför privat och företagslån. Och Oddset, betting online och i butik. Nej, snälla, säg att han inte hittar mig. Ja, de letar efter mig, ventilen. För jag är faktiskt den hårdaste delen på bollen, vilket gör att om man träffar mig blir skottet hårdare. På C-more. På C-more finns sportdokumentärer för alla smaker. He's the most powerful man in sports. No, thank you, sir. I'm tired. Gripande livsöden blandat med några av de största sporthändelserna. It made Dennis Rodman. Se massor av sportdokumentärer bara på C-more. Det här är Svenska Cupens final. 2020. Det är Svenska Cupens final 2020. Ledning alltså 1-0 för Malmö FF efter den första halvleken. Ska vi titta på hur målet gick till, om vi ska se det ordentligt och möjligtvis också se någon annan chans ifrån den första halvleken. Här alltså när chansen hastigt dyker upp Ola Toivonen. Han är på rätt plats och hur beslutsam som helst i straffområdet och visar ju sin kvalitet där. Inåtskruv och hörna. Safari får en liten touch. Blir lite klungspel och Toivonen lyckas då göra sig rättvänd i returen och sätta den här. Den där touchen Safari är inte oviktig i sammanhanget. Nej, den ställer ju i större delen av Göteborgs försvar de zonspelarna som finns bakom Safari. Här smäller det till när Isak Kiese Thelins knä träffar Gianni Zanetti, så där trodde vi nästan att han skulle bli tvungen att bryta matchen. Men han var alltså ändå med och återhämtade sig efter det, ska jag säga. Det är två stycken Malmöbyten som de har tvingats till. Sören Rex ut tidigt efter situationen med August Erlingmark och dessutom Oskar Lewicki sen, mittbacken, som också var tvungen att lämna spelplanen. Två stycken tunga byten. Ja, det är det ju när det är tidigt. Nu får man ju göra fler byten än tidigare. Men just mittbackarna i Malmö är ju ett problem här. Rasmus Bengtsson ska ju vara på väg tillbaks. Brorsson vet vi efter utlån är väl klar vilken dag som helst. Safari har ju spelat mittback tidigare i trebackslinje, så det är ingenting nytt för honom. Men det är klart att det blir ganska mycket byten och det vill man väldigt sällan göra. Oskar Lewicki alltså som tvingades gå ut som mittback. Ja, han har ju vikarierat väldigt bra, men man ser ändå att Malmö med en så stor och stark trupp som de har, att lite felbalanserat och lite svagt defensivt. Titta nu på bänken, har vi nästan inga defensiva spelare att byta in om det skulle hända något mer. Sen har de väl spelat på väg tillbaka, men det är klart där är de lite svaga för tillfället. Så är det. När vi kommer tillbaka på TV12 tänkte vi starta den andra halvleken här på Gamla Ullevi i cupfinalen. På C-more ska vi träffa IFK Göteborgs sportchef, gamle landslagshjälten Kenneth Andersson, som kommer alldeles strax in i studion.
Båda sportsligt ansvariga där, Kenneth Andersson och Pontus Warnerud i IFK Göteborg. Och precis när Kenneth Andersson kommer till studion så känner jag faktiskt att solen börjar skina. Jag vet inte om du hade med dig solen och värmen. Jag behövs i alla fall. Skojar inte. Välkommen hit. Vad säger du om cupfinalen till att börja med just nu? 0-1 i paus. Alltså det är mycket känslor. Det är mycket känslor. Alldeles för mycket känslor för att man kan kunna liksom se matchen på ett klart och tydligt sätt. Och det känns i början att vi har känslorna med oss ut också på spelet. Kanske gör det några förenkla bolltapp i början, både i, som de kan bygga lite mer också i farliga lägen faktiskt. Men sen så jobbar vi oss in i matchen och det känns ju snöpligt att vi åker dit på en studsande boll i efter den hörna. Om jag ändå vill scanna ifrån just det här nuläget som är med cupfinalen då, bredda resonemanget lite grann. Allsvenska spelet för dig så här långt. Det är under halvan som gäller i tabellen, det är 12 poäng. 4 raka kryss exempelvis. Hur ser du på IFK Göteborgs sportsliga prestation? Jag vet att ni är cupfinal, men ni är allsvenskan så här långt. Ja, men sportsliga, det är som vi säger. Liksom. Vi har tjatat sönder oss om det, liksom, att spelet sitter där. Det finns där och inte fått in bollarna i mångt och mycket. Men också kanske någon match har kunnat släppt in något lite för enkelt mål också. Men annars så finns spelet där och vi är övertygade om att vi är på rätt väg. Hur ser dagordningen ut för dig när du kommer till jobbet nu? Alltså, vad står det överst och åtgärda eller ordna till eller fixa för IFK Göteborgs del som sportchef? Ja, men det är naturligtvis ett transferfönster som började i dagarna. Och då får vi vara beredda på vad som kan hända utåt framför allt. Det är inte så att vi... Du måste sälja för att kunna köpa. Alltså, det kallas för realekonomi. Ja men precis, det är inte så enkelt heller faktiskt om man ska väl, utan det är mycket, många faktorer som ska stämma för att vi ska kunna hämta in spelare helt enkelt. Vi har haft en tight budget i år och sen så corona uppe på det naturligtvis så förbättrar inte det läget om man säger så. Så att det är inte svårare än så. Vi och dessutom så har vi ett större perspektiv och det viktigaste är att vi överlever på alla sätt. Och naturligtvis ska vi spela bra i allsvenskan och det känner vi att vi gör och vi känner att poängen kommer att komma. Om jag mjukar lite på ordet, men måste du sälja spelare också? Är det kravet som är på verksamheten? Om man säger så här, det finns ju... ekonomi är en stor del av en idrottsförening. Det brukar vara så för IFK Göteborg också. Och den är inte mindre i år. Okej. Okay. Ja. Så du måste alltså sälja? Någonstans där att det är väl klart att det behövs. Så är det ju bara. Hur trivs du som sportchef? Bra, bra. Men det vore inte roligare om du hade pengar att köpa för dig? Alltså, vi får se någonstans vart vi är i våran process som förening också. Och vart vi har varit. Vi har tagit tag i det här och vi väntar det här skeppet nu. Så att vi får se det under ett längre perspektiv. Sen är det svårt i nutiden när man inte gör mål. Och när man vill ha med sig den där matchen och man vill vinna. Det är jättesvårt, men det är min uppgift. Nu är du tillbaka med känslorna var du ska vara på cupfinalen. Yes, tack så mycket Kenneth Andersson. Tack. Vänder ni matchen så kommer jag tillbaka med mikrofonen. Det lovar. Följ säsongens alla Speedway-matcher. Den dynamiska duon för hemmalaget avgör! I Bauhaus-ligan. Start 11 augusti på C-more. Alltså, herregud. Hur kan du någonsin vilja åka hemifrån när du bor så här? Min dotter är försvunnen. Okej. Okay. Jag behöver din hjälp. En imorgon, en middag. Vad är det som har hänt? Morden i Sandhamn. Premiär 3 augusti på C-more. Nej, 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 nej. Snälla, säg att han inte hittar mig. Ja, de letar efter mig. Ventilen. För jag är faktiskt den hårdaste delen på bollen. Vilket gör att om man träffar mig blir skottet hårdare. Sändningen presenteras av Oddset, betting online och i butik. Och Lendo, jämför privat- och företagslån.
Det här är matchens mål i den första halvleken. Ola Toivonen efter Bedang Safaris lilla nickskarv, eller vad vi ska säga, som IFK Göteborg inte kunde funda. Och Malmö FF leder med 1-0. På lördag klockan 20.40 är det Milan mot Cagliari. Det går på Simor. Simor lördag 20.40, Milan Cagliari. Med Zlatan Ibrahimovic som ju är i vass form, både som målskytt och som passningsläggare. På Simor hade vi alldeles nyss Kenneth Andersson, sportchefen i IFK Göteborg här. Innan jag säger mer om det bara, vad tror ni om den andra halvleken sett med Malmö FF-ögon? Nej, men Malmö tror jag inleder andra halvlek som, om man känner danska tränare, så vill de ha ett bollinnehav de första 15 minuterna för att på sätt och vis försöka stänga matchen. Långa, långa anfall, håll i bollen, ge inte bort någonting gratis vad det gäller Malmös del. Kenneth Andersson var här och sa i princip att jag har ingen större plånbok att handla för. Jag måste nog sälja, eller hur skulle jag tolka honom? Ja, det var väl något sånt att ekonomin var i alla fall väldigt viktig att ha i balans. Andra halvlek väntar. Poya Asbaghi, tränaren i IFK Göteborg, underläge 0-1 i paus. Hur resonerar du och IFK inför andra? Första halvlek var väl en ganska låg. Jag tycker vi började dåligt och de fick bra effekt på sitt pressspel. Sen kom vi in i det och jag tycker väl att målet som kom i en period där vi började hitta rätt i positionen mer och framförallt komma runt med våra ytterbackar på ett bra sätt. Så att, kan vi sätta våra ytterbackar ännu mer i spel i sista tredjedelen, komma runt den vägen och sen ta oss in, så är det vägen för oss att hitta ett kvitteringsmål definitivt, i alla fall ett av dem. Tack så mycket, Poya. Andra halvlek är på väg. Här kommer Anders Andersson och Åke Unger med andra 45-an. Ja, tack för det. Lasse, jag vill reflektera lite grann, Anders, på det som Poya Asbaghi säger. Ja, men det är ju rätt det som alla har sagt, matchbilden, hur den ser ut. Och de har ju kommit upp ytterbackarna, framförallt Jallop och tillsammans med Aiesh. De är inte så tunga där framme än så länge. De har inte varit spetsiga nog, inte skapat tillräckligt i IFK Göteborg för att hota. Men det kan komma. Om man finns där så finns också möjligheten. Men just det med att få upp ytterbackarna, man vänder spel väldigt skickligt. Malmö har haft lite problem med det. Malmö FF 45 minuter ifrån att vinna den första cuptiteln på 31 långa år. 1989 besegrade man Djurgården. För många i detta en evighetslång final, eller lång svit. Och det är tre stycken finalförluster under de här åren. Oskar Lewicki som har varit med och spelat två av de här finalerna 16-18 utgick i första halvlek. Det gjorde även Sören Rex för er som har kommit in sent in i den här matchen. Så har alltså Malmö bytt två spelare redan. Ahmed Hodžić. Med den enda renodlade mittbacken kvar på planen för Malmö som har Lasse Nilsson, Rasmus Bengtsson tidigare på skadelistan och Frans Brorsson tillbaka, på väg tillbaka från lånet i Danmark. Och vikarien, hybriden, allround kompetente Oskar Lewicki, alltså skadad. Nu sticker solen fram i Göteborg. Det har varit ganska så höstlikt annars. Under dagen. Ahmed Hodžić spelat mest av alla i Malmö. Ja, tillsammans med i stort sett i alla fall Oskar Lewicki som ju spelar mittfält mycket i början av året och sen Ahmed Hodžić. Så att det är väl där som ligger lite i det att han har tvingat spela så mycket, kanske känns lite i musklerna. Då ska det väl vara som så när det gäller just, om ni undrar över den här med bytesproblematiken som skulle kunna uppstå för Malmö. Man får alltså byta fem spelare. Men eftersom det här är två byten som har skett på grund av skador så har man alltså tre bytestillfällen kvar. Så lär det vara. Detta märkliga fotbollsår. Knutsen. Osama Yesh rider och vänder, men Malmö läser av det och så Christiansen in i straffområdet. Undan av Bjärsmyr, men Erik Larsson tar hand om den bollen. Thank you.
Christiansen till Knutsen som har en hög utgångspunkt. Han skickar inlägg, tänkt det nästan predestinerat. Knutsen siktar hela tiden på Kiese Thelin. Ja, lite slarvigt inlägg här, men annars förstår jag tanken eftersom Kiese Thelin är ensam med Bjärsmyr. Och den duellen är ju nästan en fördel Kiese Thelin skulle jag säga. Även om Bjärsmyr är stark och duktig huvudspelare så är Kiese några centimeter längre. Toivonens klack. Går nästan fram till Kiese Thelin och ännu mer nästan fram till Christiansen. Men det är Jakob Johansson som är framme med en sista fot. Monke Innocent tappar den bollen men rensar undan framför Wernersson som har bråttom för att få igång spelet igen. Sana. Yes. Fälls av Christiansen och det är ett frispark i ett rätt hyggligt läge för Göteborg. Absolut, det är ett riktigt bra läge. Det är tillräckligt nära för att kunna satsa på en skruvad boll över mur och det är tillräckligt långt ifrån för att kunna få den att dala ner också över mur. De rutinerade mittbackarna, Bjärsmyr Johansson tar kliven upp mot straffområdeslinjen. Bjärsmyr säger åt Wernersson, du får stå här och vänta. Ta djupt, medan Sven tar frisparken. Det blir Tobias Sana. Den är av någon bättre kvalitet. Bra Ola! Yusuf tecknar för att han vill ha hjälp. Sana. Ibrahim jagas av Toivonen men hinner trycka iväg bollen till Ajers. Den där bollen är väldigt bra. Den är och den nickas undan av Berget som gör en helt avgörande försvarsinsats precis framför Wernersson. Ja, det är ett sånt läge. Titta så fri han är och lång tid är han fri. Men Berget tar en riktig ruff där och räddar upp. Annars är nu kvitteringen i hamn för Göteborg där. Man lyckas spela sig runt med back igen. Här pratade om det i paus. Pojas Bagge ville ha dem involverade. Här får han Jallot i ett bra inläggsläge. Hey. Tobias Sanna med hörnan. Ibrahim Nedgjord dykte göteborgarna. Det tycker inte Malmö. Knutsen mot Antonsson. Och då är det Bjärsmyr som städar upp. Bollen sticker iväg. Jo Inge Berget som har gjort mål i de två senaste allsvenska matcherna. En tuff herre att möta ute på planen.
Berget. Så dras han i armen och då är det frispark. Erik Larsson där. Får fart i anfallet men stoppas effektivt upp och Berget vill ha en varning. Ett bra boll av Christiansen. Målskytten i matchen, Ola Toivonen. Hansson Lagemyr jagas av Bonko Innesen som vinner tillbaka bollen till Berget. Lugnt och tryggt från Jakob Johansson. Så kommer Jallow. Gärna trycker iväg på det här sättet. Håll upp! Håll upp! Håll upp! Hej! Hej! Återigen den långa krossen riktad mot Ayers. Försökte Jallos skicka iväg en liten touch till den djupledsgående Ayers istället. Bollvinst återigen av Malmö. Berget. Återigen en lång, lång löpning av Erik Larsson som fick löpa tomt. Hade Berget sett den löpningen så kunde han lagt den på ytan där. I och för sig ganska bra hemjobb också av Wernersson, men ytor för ytterbackar även för Malmö FF man kommer upp. Christiansen som får driva spelet. Berget som rör sig på stora ytor. Yusuf mot Toivonen. Och då är det frispark för Malmö. Toivonen tar hand om den här frisparken som det ser ut. Ska det bli Toivonen på kraft? Ja, det blir det, men det är en utmärkt räddning. Det är en riktigt läcker frispark från Toivonen, men det är också en häftig räddning. Otrolig frispark han får iväg där. Bra kraft i den där. Nej, målvaktens hörna ska ha den, men det är faktiskt tvingas till en riktigt bra räddning där Anestis. Rucket till sig. Hörna blir facit. Knutsen, och så är det frispark dömt.
för IFK Göteborg när Berget trycker om kull Karlsson Lagemyr. Han kom faktiskt Anestis fel på den missbedömde bollbanan innan, så får honom att befrisparka i annat läge. Hög intensiv press från Malmö, men det löste Sana. Ja, det är en modig passning den där från Tobias Sana. Som kanske inte alla tränare drömmer om att se. Jag tänkte säga det. Jag vet inte hur många år Poyas Bagge åldrades inom några få sekunder där. Ja, titta där, om Antonsson är det som kan läsa den och komma rakt fram. Återigen Tobias Sana, som är ju den som ska vara en drivande spelare i det offensiva. Yusuf Karlsson Lagemyr, kommer de förbi då den här vinröda muren som står utanför straffområdesgränsen. Här kommer det inspel och det är Jallow som skickar in bollen, men det finns ju ingen på plats att hugga på inlägget från Jallow. Fem spelare i straffområdet. Det är Tobias Sana som utmanar, kommer också inlägget, men det bromsas till hörna från Berget. Ja, det var en utmärkt möjlighet för IFK Göteborg. Nu kommer hörnan och då vet ni att det finns Bjärsmyr och Jakob Johansson och Erling Mark där inne i straffområdet. Det är en kort variant istället. Sana lägger tillbaka till Karlsson Lagemyr som håller i och så kommer in läget. Wernersson. Jallow! Den där bollen studsar och har sig, med Dahlin är följsam. Ja, precis. Det blir ett sånt här lurigt tillslag. Bra mottagning och satt upp av Wernersson. Och sen studsar den precis så där lite läskigt. Och Karlsson Lagemyr först framme på eventuell retur. Vi går upp mot, ja, vi är redan på halvtimman kvar att spela. Ja, och det är viss rörelse ute på bland inhopparna. Christiansen, den här bollen är lurig. Bjärsmyr läste den med all sin erfarenhet. Precis, riktigt bra gjort av Anders Christiansen först med den passningen. Ett tillslag, men också Bjärsmyr som inte slarvar med detaljerna. Det är Sana som spelar bollen rakt på. Det är helt oprovocerat på Bonko Innocent. Och då kan istället Antonsson försöka nå fram till Toivonen. Bonko Innocent viftar mot bänken. Ja, han sträckte sig nog där. Det är det tredje skadan på en Malmö-spelare. Han tog sig mot vaden direkt när han satte sig ner. Kolla lite grann på vad som händer här. Om det är så, medicinmännen ska in till Bonko Innocent, det är så. Tuff final för Jondal Tomasson med skadebekymret mitt i, efter en tredjedel av allsvenskan spelade också. Kolla här. Han sätter sig ner ganska snabbt här. Nu får vi inte den bilden, men han tar sig direkt då för vaden. Precis. Det ser ut också lite som han brett till lite grann med foten, tycker jag. Ja. Men då kunde det varit ett ledband, men nu ser det ut som han tar sig med ett vaden. Men så ser ut som han trampar lite snett. Ja. Du är inne på det. Vi ska kika på det en gång till först. Han tappar ju våldsamt snett.
Vi ser vad det innebär, om det kommer bli ett byte eller om Bonke Innocent kan fortsätta spela. Det är alltså match, det är en sån matchtätt schema. Så det innebär ju att de ska till, de kom igår, det gör man alltid i Malmö. Man åker match dagen innan match och så ska över natten, nu ska Bonke Innocent in och testa i spel igen ska vi säga. Men åker man hem direkt efter den här matchen till Skåne och kommer till retur. Man tränar fredag, lördag i Malmö och sen ska man upp till Göteborg för att möta IFK Göteborg i Allsvenskan på söndag igen. Ja, precis. Så det är ju för de här två lagen som har gått till cupfinal så har det varit det tuffaste schemat. Dessutom förlängningar. Två stycken för IFK Göteborg och en för Malmö. Oj, en mot en där. Ja. Christer Thelin är urstark, han vinner den bollen. Sätter också lite bättre fart på Berget. Berget satsar på ett skott. Christer Thelin. Man kan ju lätt förstå varför Malmö funderar på att köpa loss det här lånet som Christer Thelin är. Ja. För drygt 20 miljoner kronor som det ryktas om. Så han är ju inte bara allsvenskans bästa målskytt, han är ju oerhört jobbig för motståndarna. Ja, nej, det är därför vi har sagt att det är väldigt bra matcha långt av Jakob Johansson och Bjärsmyn. Bjärsmyn och jag pustade lite efter den duellen och såg honom i första halvlek också och stretcha lite. Men det är tufft att möta Kiese Thelin. Innanför. Berget frispark. Han är så svår för Yusuf att ta bollen av så att han måste dra honom i armen. Det har också varit ett par lägen nu när Göteborg sätter press så här. Då flyttar man över väldigt mycket folk. Kan man vinna den snabbt på Ayers kanske? Ja, den bollen går mot Ayers som tar med sig den i fart. Bara han är ensam in i straffområdet, trycker sig också förbi. Ja, så satsar han på ett skott utifrån när det kommer att bli en spark. Även om det blir hörna. Domarna ändrar sig till hörna. Ayers var fly förbannad för att han inte fick signalen direkt med sig. Men här har du situationen där han visar... Daniel! Just att han är inne i straffområdet där med den farten. Men det är väldigt lite som ska till för att också ska kunna bli en tackling och ett straffsituation. Men, vann de boll snabbt och satt lite fart i Göteborg. Sanna med hörnan. Och då är det en... Erlingmark. Ja, vad var det? Toivonen och Johansson, de som samarbetade sig fram till det där VM-kvalvinnande målet. En liten diskussionsklubb. Lernersson. Och då är det vinkat för offside på Bjärsvig. Visst var det så? Var det inte Ola Toivonen som vann viktduellen som gav Jakob Johansson chansen att göra det här målet som tog Sverige till VM? Visst var det så, visst var det så. Det klassiska målet. Ja. Helt rätt, okej. Okay. Jag stod och tittade ut mot Göteborgs bänk här, varför inte svara direkt för att de har ett byte på gång. Det måste hända en offside på Antonsson. Då ska vi se, vad är det då? Det ser ut hur det. Rutinerad spelare på väg in här. Ja, på väg in och tillbaka från skadan. Alexander Farnerud. Och ut med August Erlingmark. Och då blev det Tobias Sana som fick ärva lagkaptensbinden från Erlingmark. Mm.
Det är alltid kul att se Fanerud tycker jag på planen, även om han har haft lite skadebekymmer här nu och inte pur ung längre, så har han en underbar vänsterfot och en blick för spelet som få. Och kan man få in honom i spel här i Göteborg, de här ytorna, så kan han fördela bra passningar, tror jag. Bra jobb av Ola Toivonen där. Lite defensiva. Antonsson. Alexander Fanus brorsa Pontus är ju en av två sportchefer tillsammans då med Kenneth Andersson i IFK Göteborg. Han är ju den som, han har också en kupphistorik. Han var straffhjälte när Göteborg vann en tidigare kupptriumf. Kommer Fanerud i den första djupledslöpningen. Ska vi säga det att Bonke Innocent verkar vara okej också, Åke. Okay. Klockan tickar snabbt nu för... Det är bara 20 minuter kvar för Göteborg att hitta en vitaliserande kvittering. Omvänt då, så är Malmö FF bara 20 minuter ifrån sitt 15:e cupguld. Låser varandra ganska hårt i pressspelet så här, och sett nu de tvingas till långa bollar båda lagen. Det är också en lite mer riskminimering kanske mot slutet här, eller slutet mot sista tredjedel. Men det är klart att Malmö är så skickliga på att också spela på tiden att låta långa sekvenser bara rulla iväg. Ja, så är det ju. Sen samtidigt har de ju tappat en hel del ledningar, framförallt i början av säsongen i och för sig. De har varit stabilare på slutet. Men de här uddamålsledningarna är inte helt bekväma med. Göteborg har både gett och tagit i slutminuterna. Här kommer domarsignalen. Det är en huvudskada och då bedömer domaren som att... Och då har han ju möjligheten att värdera den och blåsa av. Det ser ut som det är bollen, va? Det måste ha träffat väldigt konstigt. Men domaren kan, som du säger, han kan inte ta några risker. Det kan, även bollar kan ta illa och han blåser av. Men han väntar ju i och för sig tills Göteborg har fått tag i bollen. I ett läge i straffområdet som han inte vill blåsa för.
Ja, det är intressant att se IFK Göteborg framförallt ju vad de ska hitta på här nu. Det är 20 minuter kvar ungefär. Så Malmö ligger rätt så stabilt. De lär inte få så många sådana omställningar som Ajers fick där, utan det gäller att hitta in med det här spelet som kanske var mest gynnsamt idag för utåbackarna. Komma runt med dem. Och så gäller det att vara på plats i straffområdet, vilket inte har varit hittills. Den här långa bollen, den här gången sticker Jallo på den, han kommer också in framför. Han trycker in den i straffområdet och där finns det ju ingen riktigt på plats. Ingen riktigt på plats när Jallo efter ytterligare en sån här lång löpning får in bollen i straffområdet. Ja, det är nästan så att man ska som forward i Göteborg här nu ställa sig offside. Alltså, du vet, man kan stå offside när man inte är involverad i spelet, inverka på spelet någonting. Då kan bollen komma ut på kanten istället och sen har man fått fördelen att redan finnas på plats där. När inlånget kommer. Det här är en fin aktion av Berget. Han håller bollen trots att han är hårt upptakt. Titta vad fint han gör det, Jo Inge Berget. Och så spelar han loss bollen till Ola Toivonen. Och så rinner det ut i sand och du kan istället komma en omställning genom Karlsson Lagemyr med Bonke in och sen stänger den. Tillfälligtvis i alla fall. Yusuf. Så är det frispark för IFK Göteborg. Jättebra gjort av Jynge Berget. Och Ola Toivonen som tar fel beslut här. Inte så van att se. Anders Christiansen kändes som den som kom in i straffområdet. Skulle haft bollen. Hassana avancerar. Ibrahim som hade ett målsnille i Degerfors och värvades just som målgörare till IFK Göteborg, men har inte riktigt fått den utväxlingen i blåvitt. Nej, tyckte ändå han gjorde väldigt bra för att komma från Superettan direkt när han kom hit och presterade hyfsat direkt. Men har det varit som sagt svårt att ersätta Robin Söder för IFK Göteborg under detta året. Det är lite mer ovan roll också för honom. Ja, det är klart att det är det. Otroligt bra gjort Christer Tillin. Finnas tillbaka andra bollen. Antonsson, Kisse Tillin. Håller rundan smart mot Christiansen. Så spelar han en boll som når fram till Wernersson. Wernersson trycker sig in. Går bollen vidare mot Alexander Farnerud. Det finns många hemmaspelare in i straffområdet. Då väntar Farnerud ut till en hörna istället. Snabbslagen. Det är Tobias Sana. Han tar den här bollen vägen. Just mot Toivonen. Jallo som jag tycker annars varit duktig i den här matchen också. Nu ligger han med passningen där. Hey,
Daniel Andersson. Som själv har varit med och spelat cupfinal. Tiden börjar rinna ut lite för IFK Göteborg här. De får komma med några mer drastiska förändringar kanske, eller i alla fall försöka komma och etablera lite spel upp Malmös planer. Nu kan de bara ligga och vänta Malmö FF här i rätt ytor. Meningarna av spelet har de ju haft framgång med, i alla fall fram till straffområdet. Jag kommer ihåg att den här säsongen har gett rekordmånga mål på stopptid. Det finns säkert många anledningar till det. En anledning kan säkert vara att de många bytena ger extra mycket tilläggstid. Så kan det vara, så kan det vara. Men det är fakta i målet. Det har blivit väldigt många mål på stopptid i år. Men vad har Poyas Bagi att gambla med? Där Karasvili blev skadad i derbyt och lämnade återbud. De testade honom sent igår också, men det gav ett negativt resultat. Och med det tajta spelschemat vågar man inte liksom heller offra en ädelsten som ska lysa under hela allsvenskan för dem. Och eftersom det är en rätt prekär situation i allsvenskan för IFK Göteborg. Nej, precis. Det är ju faktiskt ett... Man måste tänka långsiktigt, även till och med i en cupfinal. Alltså, det är klart att... Hade denna varit i slutet av säsongen så hade det varit en helt annan sak. Men nu är det nästan 2/3 kvar. Och då måste man verkligen känna vilka som ska hänga med ända in i hösten. Och Poja Asbaghi som har ju också noterat ett nyförvärv från Brage. Precis, Kouakou. Som ju var riktigt bra där under en tid. Men han är också lite skadad och inte i matchskick. Nej. Det är mycket slarv nu, men det är också, man ser också väldigt många spelare som faktiskt tar sig mot benen lite, stretchar när det är läge att stretcha. En av dem som gör det är Bonke in och sen. Mm. Känns som att han fick en större smäll än vad han kanske gör sken av. Ola Toivonen har ett fotbollsöga som imponerar. Den här bollen är på väg att skära upp hela IFK Göteborgs försvar. Ja. Jag ser också Jo Inge Berget står och tar sig mot båda vaderna här också. Det finns ju en gammal historik just med Berget och vader. Här kommer då Farnerud. Finns det någon idé? Finns det kreativitet, ork och kraft kvar i IFK Göteborg att hitta fram till en kvittering? Ahmed Hodzi får en frispark med sig. Och då kommer ett nytt byte då från Göteborg. Det är Emil Holm på väg in och det är ut med Abraham. Ja, då är det tydligt vad som gäller här nu. Sista, det desperat sjunsspel om man säger så. Lite längre bollar kanske där Holm kan ta duellen. Och Bjärsmyr också uppe, där uppe nu tillsammans med Holm. Yusuf gått ner tillsammans med Jakob Johansson, som det ser ut så här långt. Ja, då gamblar Asbaghi och Göteborg. Farnerud släpper bollen vidare mot inhopparen Holm, var det tänkt. Ja,
Ajers springer omkull Toivonen. Och Bonk innocent lägger sig nära. Ja, han tar sig. Aj, han ser färdig ut. Ja, vi sa vi tidigare också i och för sig, men nu ser Bonk innocent. Plågad ut. Ja, och Erdal Rakip kommer ner från läktaren. Och det är ju inget byte man normalt sett gör när man leder, att ta ut defensivt starka Bonke Innocent och sätta in Erdal Rakip. Så det är klart att det är en skada till för Malmö FF. Som redan har två på kontot med Sören Rex. Det såg ut som en köttskada, alltså ett sår. Mm. Men det var svårbedömt. Här går i alla fall Bonke Innocent ut för egen maskin. Erdal Rakip. Som lämnade i stor form Malmö FF. Gjorde många fina mål när han blev svensk mästare. Sen hamnade han ju lite snett i det här Europa-äventyret som skulle ge en portugisisk touch. Som gav en liten engelsk fläng. Men sen kom han tillbaka till Malmö och haft svårare då att ta den här patenterade platsen. Som han var på väg att verkligen äga när han slog igenom. Ja, precis. Hans senaste säsong i Malmö var ju väldigt, väldigt bra. Där han gjorde mycket poäng och avgörande matcher, men som du säger, lång tid ute utan att spela, det gör också att man inte riktigt kommer lätt upp i nivå. Nu har du också, som vi sa, Bjärsmo och Holm där uppe mot Safari. Och Ahmed Olcic, där kan Göteborg ha en chans ändå att vinna någon nickdueller. Kiese Thelin. Christiansen. Kom Antonsson in, väldigt fin, typiskt Marcus Antonsson löpning i djupled där som Kiese Thelin inte såg. Och så ramlar Safari ramlar och det öppnar upp för Karlsson Lagemyr. Vi kommer in i straffområdet och satsar på skott och rekryterar till 1-1. Patrik Karlsson Lagemyr gör 1-1 för Göteborg. Varang Safari ramlar och det är glädjescener i Göteborg efter kvitteringen. Ja, oj, så tung för Varang Safari är som egentligen bara kan lägga hem den och göra vad han vill. Ramla här och så är det tre spelare uppe för Göteborg, men det här är inget lätt avslut av Karlsson Lagemyr ändå. Vänsterfoten lyckas diagonalt hitta. Det där är ju ingenting man drömmer om, speciellt inte när man inte är helt ordinarie på vänsterbacksplatsen heller. I den 86:e spelminuten 1-1 mellan Göteborg och Malmö FF. Karlsson Lagemyr har kvitterat. Efter en mycket olycklig insats av Barang Safari. Och Ola Toivonen, då blir han läst, stoppad. Ja, känns som att det är... Han kan ju ge energi åt IFK Göteborg definitivt i detta läge. Och man har flyttat ner Bjärsmyr igen nu. Långt inkast. Kommer från Knutsen, garanterad. Och då vet jag att det är målchansvarning när Knutsen har bollen i händerna så här långt ner på planen som han har nu. Alla de starka spelarna, inklusive då Safari, finns inne i straffområdet. Men den landar i den grekiska famnen. Han har bestämt sig tidigt här, känns det som att han skulle gå ut. Plocka den. Ska det bli förlängning, precis som det var i semifinalerna? Ja, båda Göteborgs faktiskt både kvartsfinal och semifinal. Bernersson pressade hårt. Farnerud vinner boll mot Berget.
då ska vi säga att Gersmyr återigen är back efter den tillfälliga positionen som toppforward efter kvitteringen. Då väljer Tobias Sanne ett säkert spel. Jallo ville verkligen ha bollen på höger ytterposition. Jakob Johansson. Det är ingen dum boll. Holm. Kom inte förbi Safari. Yusuf siktade på Ayers. Som sagt, den här säsongen ger väldigt rekordmånga mål i slutet av matcherna. Nu var det visserligen inte på stopptid. Johansson krånglar sig förbi Antonsson. Jallo. Karlsson Lagemyr. Ayers. Oj, oj, oj. Full satsning och det kommer att bli ett kort. På Antonsson. Det här är ju inget dumt läge på fast situation när vi är uppe på stopptid. Kolla på den här. Riktigt bra läge. Kolla på frisparken där. Det är Ayers upp igen. Ja. Och vi har 4 minuter stopptid. Ett läge där man vill skapa en yta såklart här. Nu har vi Alexander Farneruds vänsterfot som är fin. Ja, Farnerud som vill ha fram någon lite närmare. Kommer också Farnerud. Vill ha fram för att lura bort också för att locka bortspelare från bakrytan när man siktade. Men det var ingen lyckad variant det här. Då har vi 3 minuter stopptid innan det skulle då bli förlängning. Ja, inget som de här lagen hade behövt egentligen. Klart Göteborg är nöjda med att ha fått till den kvitteringen och få till en förlängning som matchen har sett ut, men ännu 120 minuter för de här lagen är tufft. Ser väl offside på Farnerud, visste du det? Kommer från en offside-position. Nu är bråttom i Malmö som via Christiansen går framåt och Antonsson tar över. Och det är inkast. Yusuf är en av de många spelare som har sprungit väldigt mycket idag. Nu kommer det här långa inkastet igen. Som sagt, det är en inövad, patenterad, farlig variant för Malmö FF. Och så kommer skottläget då för Antonsson. Det där är ett bra läge för Marcus Antonsson precis utanför straffområdet. Jättebra läge. Man blir lite bakåtvikt som man lär barnen idag. Luta kroppen framåt så du inte skjuter så högt. Sträcker han sig efter bollen och då går han över istället. Fick ju komma in väldigt tidigt i matchen så att de Malmöbytena som man gjorde i första halvlek har ju inte gett pigga fräscha ben nu mot slutet. Så kan man ju konstatera. De har fått spela en ganska så stor del av matchen. Wernersson verkar ha mycket kondition som helst för han trycker hela tiden framåt i planen. Det är Sana. Sana som håller rundan för Berget.
som inte följer med Sanna i den här löpningen. Och så sitter Sanna in med den här bollen mot Holm, inhopparen. Och det är minuten kvar att spela. Som skickar in bollen mot vadå? Jo, den kommer hela vägen fram här. Det kan bli ett jättefint läge för Antonsson som väljer att spela runt bollen istället. Knutsen då. Undan till Farnerud och så kommer Ajers i löpning. Ajers springer mot Barang Safari. Utmanar och sätter bollen i djupled mot Holm. Och det är nära att den bollen skruvar sig. Men det har inte tillräckligt med skruv för att nå fram till Holm. Och det är det som avslutar ordinarie speltid. Vi går till förlängning i finalen 2020. Ni gör som vi gör. Vi kommer alldeles strax tillbaka. Vi kommer att analysera här på C-more. Åke Unger och Anders Andersson, 90 minuter fotboll är passerat till 1-1, alltså Patrik Karlsson, lagen Myrs utjämning, ledningsmålet i första halvlek för Ola Toivonen, Malmö FF, och vi har förlängning i Svenska Cupen finalen 2020. Förutsättningarna är att förlängningen spelas 2 gånger 15 minuter, och är matchen ännu inte avgjord därefter så kommer det att vidtaga straffsparkstävling enligt Svenska fotbollförbundets tävlingsreglemente. 1-1 alltså, det där var Ola Toivonens mål ifrån den första halvleken, och Malmö försvarar detta länge. Ja, jag tycker det. Och hade väl kontroll egentligen på matchen. Göteborg startar andra halvleken och får ett par halvchanser tycker jag. Men sen kommer den här situationen där Berang Safari ska vända med bollen. Helt oattackerad, så visst är det ett kraftigt misstag från Safari som ger Göteborg och Lagemyr möjligheten att kvittera då till 1-1 i 86. Va? Stämmer, och det är ett kyligt avslut. Det är fantastiskt avslut. Riktigt kallt i det läget. Ta det lugnt och lägg in det i bortre som är ju otagbart. Men det är svårt att inte att tänka den där grejen, Safari kliver på bollen, bla bla bla. Det är klart att det är oerhört tungt för Malmö FF i ett sånt läge, herregud. 5 minuter kvar. Ja, det är ju ungefär så när Elfsborg missar straffen med 5 minuter kvar i semifinalen mot Göteborg. Han är ju oattackerad, kan ju också välja att spela hem till Dahlin hur enkelt som helst. Ska vända upp och tappar balansen helt enkelt och faller, och Bjärsmyr fiskar upp bollen och sätter den till Karlsson Lagemyr. Hur mycket tillfällighet är det kontra gränssnittet med det du pratade om, nämligen att det är mittbacksutmaningar för Malmö FF och de är inte så vana vid det ihop? Ja, det är klart, det är lite svårt att avgöra vad det är. Alltså, misstag sker ju ibland ändå, men det är klart att man byter positioner hela tiden. Och det är ingen, han är inte van att spela mittback kontinuerligt. Det finns ju, det är klart att det kan påverka. Och att Malmö har varit, ja men, man har fått göra mycket förändringar i backlinjen. IFK Göteborg har inte alldeles enkelt att skapa heta målchanser. Nej, jag tycker att man är ganska okej i anfallsuppbyggnaden tills man kommer upp en 30 meter från motståndarmålet, och där saknar man spetsen. Det är lite nu med Emil Holm som har kommit in, är ju ändå, han bytte med Abraham Sargon Abraham, och han är ju den som i alla fall ger sig iväg i djupled, att man får det alternativet. Men jag förstår ju att Göteborg har jagat Linus Hallenius som den forwardstypen man säkert hade behövt. Nu är det Hossam Ayers som skapar tillsammans med Jallo på individuella prestationer, men den riktiga spetsen saknar man. Ja, de tar sig runt. Nu har de ju använt ytterbacken och kommer runt lite grann, men för få spelare då i straffområdet. Och där är ju bara Gers som egentligen på egen hand också skapar lägen. Men fler spelare i straffområdet när de väl tar sig runt. Hur är mentala spelet i ett sånt här läge? Alltså Malmö hade 1-0 kontrollerat det. Det kommer 1-1 från slumpen egentligen. Iskallt avslut av Karlsson Lagemyr. Och nu står de inför förlängningen. IFK kom ju med vinden i ryggen. Ja. Ja, de visar ju upp en enorm glädje direkt efter signalerna, efter 90 minuter också, hur man kramade om Karlsson Lagemyr. Men Malmö, det är klart det är negativt när det är en 3-4 minuter kvar och man släpper in kvitteringsmålen. Man upplever att vi har haft kontroll på den här matchen. Vi har inte släppt till några
chanser egentligen till Göteborg. Men nu blir det ju att börja om bara och visa hur professionella man är helt enkelt. Man har 2x15 minuter på sig, men det är klart att Göteborg lyfter och flyger lite mer nu. Nej, man ser nu att Malmö FF är ju tuffa i straffområdet. Vi inspelar fasta situationer också, att de är väldigt fysiska och starka, och där har man en fördel. Behrang Safari, en av huvudrollsinnehavarna. Det är Ola Toivonen också i Malmö FF. IFK Göteborgs kvittering från Patrik Karlsson Lagemyr i den 86 minuten fram till 1-1. Cupfinalen 2020 är inte avgjord. 2x15 minuter förläggning väntar, och kanske bortom det en straffsparksläggning. Svenska cupen-finalen 2020 är lika. 1-1 efter full tid. IFK Göteborgs Patrik Karlsson Lagemyr kvitterade på det sättet sen Ola Toivonen gett Malmö FF ledningen. De här båda laddar inför Allsvenskan i helgen. Då möts de nämligen igen, exakt här. Och då kommer de ha ett förlängningsspel i benen också. Frågan är vem som kommer till den matchen med segel. Det är Anders Andersson och Åke Unger som tar oss med i förlängningen. Och då kunde du konstatera att det var rätt hög aktivitet på vissa spelare som fick behandling för att fräscha till benen efter en tuff match så här långt. Alltså det är ju det. Det är inte bara en tuff match så här långt heller, utan det är en tuff säsong så här långt med match var tredje, var fjärde dag för de här spelarna. Så att det är klart att det kommer att slita ordentligt på dem. Det är väl motståndarna i Allsvenskan som jublar också åt det här, kan man väl säga. 2x15 minuter. Det är det som ska skilja lagen åt. Om inte det räcker så finns vapnet straffar att ta till. Det är en boost för Göteborg att få ett sent kvitteringsmål på det sättet. Absolut, det är det. Utan tvekan. På andra sidan har de fått båda lagen, även Malmö nu, fått ladda om lite här tillsammans och lugna sig känslomässigt också. Men det blir intressant att följa också vem som orkar, för att det var en hel del spelare som stod och stretchade och tog sig mot diverse kroppsdelar. Ta en kille som Jakob Johansson som har spelat ett inhopp och en full match före finalen. Mm, samtidigt är han mittback och... Tar inga onödiga meter, menar du? Nej, men man har ju sett faktiskt honom nu kliva upp lite mer här i slutet av matchen. Och sen också, det här var väl inte så tydligt, men ändå att han vill framåt. Och det finns ju, är man mittfältare så är man van att springa lite mer normalt sett. Även om han inte är i matchform. Yusuf, som ofta hittar de här vägarna framåt, löser upp Malmös press. Man kan konstatera också att det är en annan spelare som i och för sig har fler matcher nu, Ola Toivonen, som vi pratade om innan. Han har ju kommit från väldigt långt break utan någon sorts träning alls. Absolut. Innan också. Absolut, han hade ju sin senaste match i mars innan han startade matchandet här i Malmö. Precis, så att det är, och det är många matcher nu på kort tid för honom, så att jag kanske litar på honom där också i förlängningen. Toivonen just, som är målskytt i matchen för Malmö. Kiese Thelin som får det offside, med Kiese Thelin och Bjärsmyr. Har vi haft några riktigt, riktigt hårda dueller. Mm, Kiese Thelin har vi berömt, men också mittbackarna Johansson och Bjärsmyr. Det är ju en mäktig rutin som de besitter. Här kommer just Johansson som är lite mer operativ framåt, som du var inne på. Där slår han en boll i djupled också mot inhopparen Holm. Då släpper den till Jallow istället, så snett in och tillbaka till Holm då, som står spelvänd när han ska ta emot bollen. Mm, man också läser det bra där också. Men... IFK Göteborg, det är ju trötta ben i Malmö, och IFK Göteborg hittar mycket lättare tycker jag genom mittfältet nu och får fram bollarna. När Sanna kliver ner, jag tycker han gör en väldigt bra match också, Tobias Sanna. Så är det Ajers som möter Antonsson. Drar Ajers runt med inlägget då.
mot Karlsson Lagemyr. Karlsson Lagemyr och lägger bollen snett in och bakåt. Den liknas in och det är 2-1 för Göteborg. Det är Alexander Farnerud som gör Göteborgs 2-1 mål. Inhopparen Farnerud gör 2-1 för Göteborg i förlängningen. Men det är Patrik Karlsson Lagemyr som vrickar in bollen till Farnerud. Ja, först Ayers som får in ett inlägg som kanske känns rätt ofarligt. Där vill Göteborg ha straff först. Men Karlsson Lagemyr stannar liksom inte upp där heller och vinkar och börjar vifta utan fortsätter jobba på den. In där, hittar luckan mellan benen på Akmonovic och... Mycket bolltid från försvaret. Där står Farnerud helt ensam. Påpassligt. Alexander Farnerud har för Göteborg vänt matchen, finalen. Vad blir svaret från Malmö? Nu måste Malmö framåt för att inte förbannelsen ska leva vidare. Cupförbannelsen. Ja, nu kommer ett inkast från högerkant också. Långt inkast. Då kommer, även fast det är på högersidan, Knutsen tar hand om bollen. Tjatat lite grann om det där, men det är väl värt att göra det. För jag har sett också i den här matchen att det har funnits chanser på de här långa inkasten. Toivonen. Jersmyr skickar boll, stressad av Toivonen. Göteborg ska se upp med att lägga ut en tinkast för enkelt. Toivonen är inte riktigt i första touch där heller. Det har inte varit hans match helt hundra. Ja, tre finaler har Malmö före den här finalen spelat efter 1989, det senaste cupguldet. Oh, titta på det här, där vinner man boll och det är Kiese Thelin! Jättekonstig igångsättning av Anestis här som ger bollen till Tobias Sanna i ett märkligt läge där han egentligen är pressad. Anders Christiansen vinner och... Kommer nog med blotta förskräckelserna i Göteborg. Passningen blir lite för brant från Ola Toivonen. Jag vill ju Malmö ha en frispark, men tycker ju domare Glenn Nyberg att ni fick ju chansen att göra mål. Ja, det räcker med det. Mm. Man väldigt tydlig med Christiansen efter lagkaptenens protester. Här kommer då Larssons inlägg mot Antonsson. Jallo följer med. Trycker Malmö allt fram, allt vad de har. Mm, till och med Ahmed Hodzic upp på det här långa inkastet. Jakob Johansson rutinerat i lite stressad situation. Då väljer han ett enkelt spel och bara skickar bollen ut. Ja, då, de väljer alltså, Larsson står med bollen. Då väljer man att ta inkastet där eller ska Knutsen komma och ta inkastet? Jo då, Knutsen springer 40 meter bort för att ta inkastet. Så envetna är Malmö med den här taktiken. Oj, Anestis. Anestis är farligt, då får han frispark med sig. Det där beslutet, det känns som att han tog det väldigt tidigt också igen när han bestämmer sig för att gå för det, men där var det mycket folk emellan. Thank you.
Så det är frispark för Sana. Får sin turn av Toivonen. Liten knuff i, det blir i ryggen ändå. Som de får frispark för. Så har jag Poyas Bagis här. Vi lyfter in den, Sana. Vi lyfter in den så att de kommer att flytta fram Bjärsmyr här. Och trycker man också ner Kiese Thelin. Jag undrar om jag skrattar till lite grann. Det ser ut som att i alla fall Toivonen menar på att han filmade Sana. Sana hur som helst med bollen i 2-1-ledning Göteborg i den 100:e spelminuten. Berget, Toivonen, Rakip, hinner Karlsson Lagemyr den bollen? Ja, det gör han. Då kommer också Holm i en lång rusning mot Safari. Farnerud med. Farnerud finns inne central och det blir farligt och du måste Ahmed Hodzic rensa till hörna. Tänk, Farnerud, inhopparen som har kommit tillbaka precis då, gör comeback efter skada. Just nu har han 2-1 på kontot. Och här sitter brorsan Pontus Farnerud som avgjorde finalen 2013 mot Djurgården på straffar. Hossa Majers in mot Holm. Och sen är det frispark för Eldad Rakip. Duell. Berget vänder upp för inlägg. Kommer inlägg, det är bra inlägg, men det finns ingen som är framför Anessis då. Som lugnt och säkert kan plocka ner bollen och lägga sig ner och vila några sekunder och låta det ticka lite på klockan. Och det är en 3,5 minut kvar av den första förlängningskvarten. Där man får lov att göra byten också som bekant vid det här laget väl. Ännu inga på gång. Det är Malmö nu som måste göra någonting. Holm, det finns ju ingen i straffområdet. Så det bästa han kan göra egentligen är ju bara fördriva tid där. Men uppvaktad av två spelare så blir det en för mycket minst och då kan så småningom Malmö då kanske. Få igång något spetsigt. Skicklig där på att hålla i bollen, sen är det ett konstigt beslut. Det finns ingen anledning att spela in den där, det är bara hålla den i laget. Malmö är på väg att göra ytterligare byte. Frågan om det kommer i den här förlängningskvarten eller om man väljer att sätta in Guillermo Molins. Till förlängningskvart nummer 2. Come on guys, come on.
Det är ännu mer tyngd, ännu mer kraft på väg in då. Jakob Johansson undan så här lite hjälpligt. Offside. Och Marcus Antonsson. Bråttom från Rakip, Ahmedhodzic. Jakob Johansson är ju så säker på att läsa spelet. Berget vinner bollen tillbaka till Kiese Thelin. Rakip, Toivonen och Knutsen. Och så är det färdigspelat för första 15. Och vi har en förlängningskvart kvar. Och då kommer Guillermo Molins att presentera sig som en inhoppare. Kiese Thelin, vad finns det nu i Malmö att plocka fram? Vad ska de göra mot Göteborg nu? Ja, nej, det känns ju som att nu med den trötthet som finns också så är det inte lika många alternativ. Det blir en lite mer långa bollar har man sett redan in mot Kiese Thelin. Där vi ser också duellerna blir tuffa med Johansson och Bjärsmyr. Men IFK Göteborg har ju också massor av energi. De har hämtat upp ett underläge, 5 minuter kvar. Och sen också lyckats få till ett ledningsmål. När Berget inte får bort bollen. Och Karlsson Lagemyr är riktigt kylig där. Patrik Karlsson Lagemyr som gjorde 1-1 i slutet av ordinarie speltid spelar fram till Alexander Farnerud och får Poja Asbaghi att se ut på det här sättet i närbild. Ja, men det är också som vi säger, det är många AIK säkert som var mycket irriterade där vid 85 minuten när Malmö släpper in kvitteringen. Och det hade varit Europaspel för dem, det betyder Europaspel för dem. Och det är därför det är också lika viktigt för IFK Göteborg just det här med Europaspel när det ser så tufft ut i Allsvenskan och ekonomiskt. 30 miljoner beräknar man att man har möjligheten. Alltså det är ett coronadrabbat fotbollsår. Det innebär att kvalspelet är en match. Man kommer lotta hemma borta lag. Så att det ger ju en favör till lag som normalt sett kanske inte skulle vara favoriter i det kuppspelet. Nog om det, för nu har vi 15 minuter kvar att spela här på Ullevis matta i finalen 2020 där det just nu är att hämta upp för Ola Toivonen och de andra en 1-2 scenario. Ska vi se, det är ett byte som ska iscensättas där Malmö ska plocka ut Marcus Antonsson som kom in istället för Sören Rex tidigt i matchen. Och då är det in med Guillermo Molins. Det är, som du har varit inne på tidigare, ännu mer kraft. Molins ska vi också säga en spelare som startade de två första allsvenska matcherna. Men sen haft knappt med start i. Sen han kom tillbaka till Malmö har han bara en gång tror jag, startat 3 matcher i rad. Och vid ett tillfälle 2 matcher i rad. Mm. Alltså, han har ju haft sporadiskt med speltid och uttryckte också i media nu att jag är inte här för att sitta på bänken. Jag vill spela mer. Precis. Byte också i blåvitt, Anders. Där det är Tobias Sana som ger... Nej, det är inte Sana. Det är Kalle Sir som får lagkaptenens binden av Sana. Karlsson Lagemyr som har klivit av... så klart defensivt byte, naturligtvis in med en tredje mittback. Trebackslinjen nu som det ser ut i Göteborg. Ja, då tar man ut då Patrik Karlsson Lagemyr som har varit en av de bättre. Inte bara för mål och assist till mål. Patrik Karlsson Lagemyr. Nu ska vi se vad Malmö har. Jag tror att Göteborg förväntar sig just att man kommer att få mycket bollar in mot straffområdet. Sådana här lyftningar härifrån. Ja, Larsson skickar in boll när Malmö musklar upp sig i slutet. Åh, det där är en bra räddning på ett utmärkt skott av Rakip. Och nu pressar. Nu kommer pressen från Malmö. Ajesh vinner bollen. Har med sig Holm. Det är 2-3.
Ajers tar sig förbi första hindret och så fälls han. Och så fälls han och det blir gult kort på Rakip. Ja, Hossam Ajers. För jag har sagt många gånger om den här killen som kom från Östersund till IFK Göteborg under förra året. Han kan utmana i hastighet. Titta på Rakips skott. Mm, det är ett riktigt bra skott. Frisikt för Anestis dock. Som gör en lång redning, men bra redning. Precis som man gjorde på Ola Toivonens frispark. Han har varit där när han har behövt och skulle att vara. Inte mycket att göra på målet. Då har ju IFK Göteborg som ett tag inte hade några mittbackar. Nu har man tre inne på planen samtidigt. Om man vill nu räkna Jakob Johansson som en ordinarie mittback. Han har i alla fall startat de två senaste matcherna som mittback. Även om man kanske själv ser sig ofta som mittfältare. Absolut, men när man har ett lite tufft läge som de har i Allsvenskan så kan det vara rätt skönt att ha en stabil pjäs längst bak. Och det är verkligen Jakob Johansson. Jag skulle säga också att för Malmö FF så efter att Anders Christiansen var ute lite med ljumskskada så har inte han heller riktigt kommit upp till den nivån som han var i inledningen av Allsvenskan här när han var den som höll Malmö kvar egentligen i matcherna med sina poäng. Anders Christiansen, en av Allsvenskans allra bästa fotbollsspelare. Ja, men inte riktigt där uppe igen efter det lilla avbrottet han hade. Wernersson tar löpduell med Larsson. För spelare som har sprungit mycket idag och sprungit mycket under året. Båda två som spelar mycket. Det är en position som Malmö inte har direkt någon annan ersättare till. Kalisir. Rakip. Berget. Målins. Fixar en hörna för Malmö. Ja, det är klart att det finns en hunger hos Målins. Ja, verkligen. Det måste jag. Också en sån, man pratar Jakob Johansson, en som har kommit tillbaka från korsbandsskada och inte det enklaste. Kommer hörnan från Knudsen. Lyftet. Ja, det blir där i en... Nej, det blir inspark. Malmö vill ha det till en ny hörna. Med Hotsic. Här har vi Holm. Han har hoppat in och fått spela på en liten kanske mer ovan roll då. Men får man in tyngd i anfallet, den som kan ta duellen, vinna bollar ibland när man är pressade kanske. En viss löpstyrka. Rakip. I princip hela Göteborg i eget straffområde förutom då Holm som väntar en bit utanför. Hörna blir det. Återigen är det Målin som fixar en ny hörna för Malmö. Det är styvt 10 minuter kvar av finalen att spela. Här är en variant som leder till Rakip som lyfter in mot vem då? Och det är iskallt gjort av Hossam Ajers som släpper den bollen nu, Anders. Har han koll på Toivonen där verkligen? Ja, det får man ju hoppas. Det är kyligt. Det är kyligt. Men han känns ju som en väldigt kylig spelare. Ja. Ajers, om Poja Asbaghi började gråna lite grann i hårfästet när Sanna spelade i sidled tidigare i matchen så förstärktes det gråa tonen när Jers släpper bollen på det där sättet. Mer Malmö, Knudsen mot Thelin som vinner ny nickduell den här gången mot Johansson. Och så är det
Ingen frisparkdomare. Han har pipan upp i munnen men släpper den signalen. Berget. Wernersson som krigar till sig bollen i konkurrens med Rakip. Det är Holm mot Ahmedhodžić. Men Ahmedhodžić visar återigen hur trygg han är. Väldigt bra match från honom också. Nytt inlägg. Thelin vinner ny boll, eller nu ska vi säga, han får i alla fall huvudet på bollen. Ja, det är ren chansfotboll från Malmö nu, men det är inte mycket att göra. Göteborg ligger ganska väl i positionerna i övrigt. Och nu är det Safari som var så olycklig och ramlade. Ja, samband med 1-1 målet. Kommer han att drömma mardrömmar om länge. Om det står sig det här. Mer Malmö, mer Berget. Berget är snabb, Berget är stark. Berget in i straffområdet. Och Berget tar sig för vaden. Berget tar sig för vaden. Jag har haft krampkänning ett bra tag. Men han kommer att halta vidare. Jondal Tomasson som har vunnit så mycket själv som spelare. Drabbas ju hårt av de här två skadorna i första halvlek med Levicki och Sören Rex som klev av tidigt. Ja, tveklöst. Två väldigt viktiga spelare för Malmö. Också för att de är lugna och smarta. Toivonen vinner närkamp. Och nickduell. Och nu är det 7 minuter kvar. För Malmö att hitta nyckeln till 2-2. Ja, du har sagt det här innan jag åker nu. Det har varit många mål som har gjorts i slutminuterna, inte minst Göteborg har fått erfara det. De har släppt in på övertid här i slutet av Allsvenska. Ja, Malmö och Göteborg har mötts i Göteborg i Svenska Cup-sammanhang 3 gånger. Aldrig har Göteborg vunnit. Det är man har 10 raka matcher utan vinst i Allsvenskan på hemmaplan mot Malmö FF. Men här är det, här och nu, 2-1 i cupfinalen 2020. Larsson bara pumpar upp ny boll då mot Kiese Thelin som är ett monster uppe i höjdduellen. Han vinner allt. Men det är mycket blått och vitt som täcker för andra bollen. Man har hittills haft svårt att fylla på. Larsson fortsätter att göra vad han har gjort under hela förlängningsspelet. Bara mata bollar in mot straffområdet. Malmö kryper närmare. Det är 6 minuter kvar av förlängningen. Och Anestis. Skickar boll som ganska per omgående går till Malmö. Smart ändå tycker jag av Aschberger här att sätta in Kallis som en tredje mittback. Får man en helt annan tyngd bakom där vid andra bollspelet. Kolla på den här löpningen av Yusuf. Tar han hand om den, tvingar Larsson till ännu en sån här lång löpning. Riktigt bra, håller i den också kan man. Frustrerar man med FF ännu mer och dessutom för tiden att gå. Holm löser upp det där, hinner Ajers bollen. Men det är 5 minuter kvar av speltid. Kom här där. Och då förbereds ytterligare byte i Göteborg. Det
Inspark. Jesch sökte upp den traditionella hörnflaggan när man vill att få tiden ska gå. Dahlin sätter igång på Erik Larsson och det gör han, men där har Yusuf tagit en jättelöpning och täckt upp. Undan rensning. Då kommer ett byte som innebär att Tobias Sana är det väl som har spelat klart. Och då blir det in med Titti istället. Adil Titti kommer när det är 3,5 minuter kvar av förlängningen. Möjligtvis då kanske en minut till. Så någonstans kring 4, max 5 minuter kvar för Malmö ha att hitta vägen fram till en kvittering. Och som i sådana fall skulle kunna leda fram till straffar. Må in och springa och kämpa för honom såklart. Nytt inlägg, Toivonen och Wernersson! Får inte undan bollen. Det får Yusuf och så sätter han fart. Och det är 2-2, det är håll mot Yusuf. Och Yusuf gör vad då? Han är lugn, titta, han är 20 år gammal och bara håller bollen. Ja. Lysande gjort. Och så får han väl också... Nej, han får inte med sig inkastet. Bra gjort av Ahmed Hortzik som också är ung som vi sa och gjort en bra match som sagt. Men Yusuf här alltså, vilken energi han har i 117-118 minuten. Och smartness, precis som du säger, istället för att släppa bollen till någon som kan ha chans att göra mål så håller han i den istället. Ja, vi hörde Kenneth Andersson, sportchefen hos Lasse Granqvist i studion tidigare. Vi pratade om att det kanske skulle bli spelarförsäljningar för att rädda säsongen om man inte når en cupframgång. Jo, Yusuf är väl en sån. Mark Rakip, vad finns det kvar här nu? Malmö matar inlägg med Larsson som skickar bollen mot både Thelin och Målins. Kisse Thelin. Och frågan är hur pass många stopptidsminuter. Det är ju högintressant fakta nu som vi vill gärna snart få svar på. Som domaren Glenn Nyberg har hittat fram. Christiansen med vänsterfoten. Det där är en bra boll som kan hota djupled om inte Jakob Johansson hade läst det och backat ner och tagit just djup. Ja, oj, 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 vad viktig Jakob Johansson har blivit på kort tid för IFK Göteborg också. Den matchen lite bra. Armin Hotzic uppe nu också i Malmö. Christiansen som återigen letar efter bollen ska komma in i straffområdet undan av Jakob Johansson för vilken gång i ordningen. Ja, det är många gånger som han har stått och bara matat undan bollen. Alexander Farnerud, han skickar bollen upp mot Hossam Majer som springer i skuggan på Knutsen och tar bollen av Knutsen. Hossam Majer. Vi är inne i slutminut. Det är en bra boll till Jalle och så kommer räddning av Dahlin. Och så petas bollen ut till Safari och Malmö har bråttom för att vända upp spelet. Halv minut kvar av ordinarie speltid. Det är en stopptidsminut på gång. Det är det vi har fått rapporterat nerifrån sidlinjen där Jalle Haraldsson. Han är mycket säker på sin sak. Det är en minut kvar efter ordinarie speltid. Det är det som vi har kvar av finalen. Johan Dahlin på väg upp. Dahlin, ja det är en allsvenska. En säsong som har gett oss målvaktsmål sent på stopptid och förlängningar. Kommer det ytterligare sådant möjligtvis med Dahlin högt uppe? Larsson matar ny boll. Larsson får lägga upp bollen till Vendå. Där kommer Toivonen och nickar utanför. Oj, vilken chans för Ola Toivonen att hitta 2-2 med skallen. Oj, vilket läge i denna del av matchen. Står helt ren där inne. Lite för långt fram tror jag för att kunna styra bollen rakt. Där var många Malmö-spelare. Få Göteborg faktiskt. IFK Göteborgs målvakt får ett gult kort för att han tar onödigt lång tid på sig att lägga bollen till rätta och få ut bollen till spel. Yeah!
Och det är bara sekunder kvar att spela när Dahlin matar nytt boll. Mot Kiese Thelin. Framförallt mot Farnerud. Rakip tar över. Rakip mot, och då dirigerar Jakob Johansson bollen till Anestis. Och då är det dömt för full tid. IFK Göteborg, cupmästare 2020. Alexander Farnerud är cuphjälten. Han sköt det vinnande målet. Förbannelsen för Malmö FF fortsätter i cupsammanhang. Inget guld sedan 1989. Här firar man för det åttonde guldet i cupsammanhang. IFK Göteborg vinner återigen ett cupdrama efter förlängning. Ja, det är egentligen helt otroligt. En match som var ganska jämn långa stunder, men där Malmö hade, får man nu säga, rätt så bra kontroll på läget när Barang Safari ramlar och IFK Göteborg den här möjligheten. 3-2 och Karlsson Lagomir viktig där när han gör ett fint avslut 1-1 och sen också viktig när han spelar fram Farnerud till 2-1 målet. En kille som har haft en skadedrabbad karriär, dömts ut en och annan gång för att han inte skulle kunna komma tillbaka en gång till, men gjorde han det och har idag varit en ängel för IFK Göteborg. Det är IFK Göteborg som får jubla efter en cupfinal med dramatik i just Göteborg. Åke och Anders, tack så mycket för kommenteringen. Vi kommer tillbaka med fler kommentarer, allra först och främst på Simor. Vi kommer ha prisutdelningsceremonin här på TV12 också. Men konstaterar i detta nu att vi väntar på matchvinnaren Alexander Farnerud till vår Simor-mikrofon. Prisutdelning också på TV12 strax. Det var en synnerligen dramatisk cupfinal. Malmö FF med titeln fram till 86 minuten. Och därefter en dråplig situation. 1-1 Patrik Karlsson Lagemyr och i förlängningen seger för IFK Göteborg. Och segerskytten är på väg fram till mig detta nu. Här kommer segerskytten Alexander Farnerud. Nu ska vi se hur vi ska stå till varandra. Du får ta en mic. Det är mycket detaljer först. Där får vi jubla. Vänta lite bara. Du ska få en spritad mikrofon där. Det är ingenting du kan jubla över i spritväg, men det får du göra strax. Grattis, cuphjälte! Tack så jättemycket. Alexander Farnerud, nu har du jublat och har du knappt någon andra. Du får ta ett par djupa andetag, det är fullt tillåtet. Nej, jag är helt slut. Jag är helt slut. Men vad var det här för typ av match? Vad var det som hände? Berätta. Det är en bra fotbollsmatch tycker jag. Första halvlek. I början väldigt avvaktande fram och tillbaka. Sen tycker jag vi tar tag i matchen, rullar runt, får kontroll på det. Ser bra ut första halvlek tycker jag. Det är vi som för matchen. De får in ett 1-0-mål, vilket gör att det är svårt för oss, men vi kämpar oss tillbaka. Och det är en dråplig situation, ett individuellt misstag i Malmö som ger Patrik Karlsson lagen med kvitteringen. Förlängningen kommer. Hur gick resonemanget? Nej, vi vet att vi är starka i slutet av matcherna. Vi har en fantastisk lagmoral. Vi har visat det i många matcher här på sista tiden. Vi visar det idag också att vi ger aldrig upp, utan vi kör på. Och vi lyckas få kvitteringen i slutet och sen så får vi ett vinstmål i förlängning. Det blir ett vinstmål, ja. Du kommer inte ifrån det, därför att det är du som är guldhjälten, cuphjälten för IFK Göteborg. Det är det målet som spelar ut blåvitt i Europaspel. Berätta om det. Ja, det är fantastiskt skönt framförallt. Känslan att få slå in den där är oerhört skön. En jobbig tid innan med mycket skador och sen så lite spel i fjol i Helsingborg och sen så få ett kontrakt här i Göteborg och vara med om detta och få göra mål. Jag är oerhört glad. Fantastiskt glad. Du är väl 35-36 till och med? Förlåt, jag ska inte... 35, vi tar 35. Jag vet hur det känns att försöka räkna neråt. Men du, jag menar Frankrike, Tyskland, Schweiz, Danmark. Du har en karriär som är enormt lång. Vad är det här värt? Eller Detta är ju fantastiskt stort. Jag menar, vinna cupguld med IFK Göteborg mot Malmö FF, en storklubb, det värdesätter jag jättehögt i min karriär, verkligen. Och jag är oerhört glad just nu. Oerhört glad. Jag ser det. Och det är alltid glädje att träffa glada spelare. Ja. Jag säger varmt och stort grattis. Och ut och jubla nu. De sjunger där borta. Alexander Farnerud. När man är matchvinnare och cupguldshjälte, då ska man vara glad. Det var Alexander Farnerud. Sändningen presenteras av
Lendo jämför privat och företagslån. Och Oddset, betting online och i butik. Nej, snälla, säg att han inte hittar mig. Ja, de letar efter mig, ventilen. För jag är faktiskt den hårdaste delen på bollen, vilket gör att om man träffar mig blir skottet hårdare. Kevin Walker. Vilken frispark! Bra start av Gomolski och Janowski. Följ säsongens alla speedway-matcher. Den dynamiska duon för hemmalaget avgör! I Bauhaus-ligan. Start 11 augusti på C-more. Följ Henrik Norlander i jakten på seger, bara på C More. IFK Göteborg är svenska cupmästare 2020 efter seger med 2-1 mot Malmö FF. Där är ni glädje bland sportcheferna också, Kenneth Andersson och Pontus Farnerud. Behrang Safari, en olycksperson, förlåt, efter en situation i slutet på matchen som gav IFK Göteborg 1-1. Och det här är glada blåvita supportrar som passar på att skicka in en glädjefilm efter att Alexander Farnerud avgjort i förlängningen. Ola Toivonen gav Malmö FF ledningen i den första halvleken. Patrik Karlsson Lagemyr kvitterade sent 85-86. Och det som gör Poja Asbaghi till cupmästartränare och ut i Europa person för IFK Göteborg är segermålet från Alexander Farnerud. En som är blåvit superveteran på vinnarkuppen. Det är Mattias Bjärsmyr och han står här. Grattis till cupguldet. Ja, tack. Hur många cupvinster har du? Jag sa fel, jag sa 3 till dig. Ju... Ja, men blåvitt är det 4 nu då. Och så har jag till i Grekland också. Ja, men det behöver inte räkna då. Ja, du kan säga det till Giannis Anestis i och för sig. Ja, men jag tar med om det. Ja, hört det. Men det här var ju en sån här cupfinal som kommer snackas länge om i blåvita kretsar. Det blir ju en klassiker med sen kvittering och seger i förlängning. Berätta vad du tycker om det. Nej, men så är det. Och sen det är Malmö vi möter. Det är två stora lag, de två största i Sverige. Och det är klart, då blir digniteten på den också. Sen det är klart att det försvinner ju inte. Publiken är kanske lite, men, eller rätt mycket. Vi saknar några fans oerhört. Men det är kul att kunna ge dem detta. Och gött att jag har vunnit mer. Titlen var Sören gjort på 3 år i Malmö på 1,5 månad i blåvitt, så det är gött. Det var helst inte Sören Rexte där, ja. som lämnade IFK Göteborg för Malmö FF. Betydelsen av, det här är svårt att gradera, jag begriper det, men allsvenskan knackigt, 4 raka kryss och 12:e plats och så vidare, va? Men nu en cuptriumf får ut i Europa, vad ska jag, alltså, hur balanserar du det här så här nära in på cupvinsten? Jag vet inte, det är pallat jag tänker på nu. Nu ska jag, fan jag vill ha med på det lagfoto som tar det ute nu, men skitsamma, det är viktigt att vi fortsätter vinna matcher, det ska jag säga. Jag kan inte hålla dig från det, såklart. Du får sticka. Grattis Mattias Bjärsmyr. Det blev ett hastigt intervjuslut, men det går ju faktiskt inte att hålla en spelare från att fira tillsammans. Nu, och jösses vilken rush han gör, Bjärsmyr, och kastar sig in! Det var inte de farligaste tacklingarna i matchen, tror jag. Han kastar sig fram och lägger sig framför lagkamraterna i den bilden. Hörrni, Hasse Backe, Hanna Marklund, jag ser ryggtavlorna på er. Jag har en bit till studion, men ni får hemskt gärna ta över och berätta för mig och för alla andra vad ni tyckte om den här cupfinalen 2-1 IFK Göteborg mot Malmö. Ja, vad säger vi? Om vi tar det från början egentligen. Malmö startar ju matchen väldigt bra. Första 10-12 minuterna skapar 2 bra möjligheter. Berget och Kiese Thelin. Sen blir det ju en spelmässigt jämna första 45 minuter där då Toivonen sent under första halvleken gör 1-0. Och sen är ju känslan, tycker jag, i andra halvlek att Malmö, ja, det är kontroll på det hela. De försvarar ju egentligen, som du säger. De går ju inte riktigt före då heller. Och det känns ganska kontrollerat. IFK
har ju lite, såklart har bollen mer då, men kom ju in till de här riktigt vassa lägena. Kunde komma runt lite på kanterna, men då saknas folk i boxen. Ayers oroar vid några tillfällen, men det kändes som att det skulle bli svårt för dem att komma till det avgörande målet. Man skapade inte de 100-procentiga målchanserna, man hade inte riktigt spetsen framåt. Sen får man då den gyllene möjligheten av Behrang Safaris misstag, och det är klart att det lyfter ju mentalt Göteborg ordentligt, men det är starkt gjort ändå att kunna vända det här, och man vill ju lyfta ändå tycker jag, alltså mittbacksparet Jakob Johansson, Bjärsmyr och Samajers, det är ju tre centralfigurer för Göteborg idag. Jakob Johansson löser mycket, alltså spelförståelsen, och när han ska gå enkelt, och det är väl så du vet, exteriört så är han mittback. Vinn duellerna på ett enkelt, man kan inte säga enkelt sätt, han vinner om man ska, men gå inte bort sig heller eller chanser eller så, utan rätt hela tiden, och det är sån stabilitet för hela laget. Ja, två väldigt erfarna mittbackar, jag menar man spelar mot Kiese Thelin och Ola Toivonen, och man håller dem väldigt tysta under långa perioder i den här matchen. Farnerud tänkte jag också säga, när han kom in, bra, han tog sig in i boxen lite mer vid något tillfälle också vid inspelen, och då får han också sätta avgörande. Det blir lite annat tryck också med Emil Holm in. Det är en annan typ som forward med sin fysik, och han ockuperar ju mittbackarna i Malmö på ett helt annat sätt än vad Sergon Abraham gjorde. Och tänk skillnaden, Malmö FF har klubbguldet så sent i matchen, tappade glider under händerna. Det är eländiga och jobbiga för Malmö FF i den här situationen, som ju inte har vunnit ett cupguld sedan 1989 med den dominanta position de har i svensk fotboll. Och sen så då är förändringen, och inte minst Alexander Farneruds kolossala glädje. Det är roligt att träffa stora idrottspersoner, elitidrottare, när de har fått en fram och är så själa, det är obeskrivligt lyckliga. Domarna gratuleras och uppmuntras här i och får blommor och blomster. Glenn Nyberg och övriga efter genomförd finalmatch. Och sen kommer silvermedaljörerna att uppmärksammas. Malmö FF alltså, som ska motta sina silverplaketter efter den här förlängningsförlusten. Ett Malmö FF som håller liv i det här spöket som vi stod och läste om i Sydsvenska Dagbladet och Max Wimans krönika i morse. Ja, det är någonting kanske med kuppen som gör ändå, och man är ju väldigt, väldigt nära idag, och jag är så där ändå lite besviken på de sista 15 minuterna i förlängningen där man bara väljer att vräka in bollar. Långt, ja. Jag menar, där står ändå Bjärsmyr, där står Jakob Johansson. För det, man måste, menar jag, få en variation på det. Eller det går fortfarande att kombinera sig in i ett straffområde än att bara pumpa långt. Och där ska man ju önska att Christiansen, som tidigare i alla fall var i stor form, skulle hamna lite högre upp i vissa lägen för att också kunna komma mer med instick och mer fler kombinationer. För att det blir ju liksom, det är ganska tacksamt när man är mittback. Det vet du själv när motståndaren börjar pumpa långt. Liksom att du får arbeta mot bollen hela tiden. Du har en fördel mot felvända forward som ska försöka nickskarva och så vidare. Och visst kan det uppstå tillfälligheter där det skapas chanser, men jag hade gärna sett lite mer kombinationsspel som en variation också. Och det är Svenska fotbollsordförande Karl-Erik Nilsson, tillika vicepresident i Europeiska fotbollsunionen UEFA och medlem av dess exekutivkommitté som ska dela ut guldmedaljerna och Gustav den sjätte adelspokal också. Är Åke och Anders med oss för att ge själva guldutdelandet? Det ska ligga på kommentatorerna och ge lite tryck åt detta också. Åke, Anders, guldet ska delas ut, pokalet ska delas ut. För åttonde gången, svenska cupmästare IFK Göteborg. Ja, verkligen. En av de stora giganterna som vi har varit inne på så många gånger här, och på det sättet de vinner idag i en kämpainsats in i det sista. Det har varit tuffa matcher den senaste tiden. Malmö kom som stor favorit. Göteborg hade det där känslan av underdog. Men man hade också Jakob Johansson här. Det var så viktigt skulle jag säga för IFK Göteborg. IFK Göteborg som har vunnit tre av de fyra senaste titlarna efter förlängning alternativt straffar. Så det har krävts en viss mått dramatik. Och den här säsongen har man ju gått genom förlängningsspel under hela slutspelet fram till det åttonde cupguldet. Här finns det spelare som har vunnit. Tidigare vi hörde Lasse intervjua Mattias Bjärsmyr, han har alltså fyra cuptitlar. 2008, 13 och 15. Jakob Johansson var också med och vann guldet eller cupen 2013. Annars är det nybakad framgång för de flesta i ett många delar ungt IFK Göteborg.
Ja, så är det. Kuppen har ju fått lite mer energi nu de senaste åren och därför är det en fin titel att vinna. Nu ska cuppokalen delas ut av svensk fotbolls ordförande. Och frågan är vem som ska ta hand om den här. Är det... Den ska ställas någonstans. Är det någon som ska ta emot den eller? Robin Söder eller vem blir det? Ja, så ut så. Det blir Robin Erling Söder, den skadade lagkaptenen som kommer att ta emot bucklan. Och för åttonde gången får IFK Göteborg jubla över en cupframgång. Tänk! Vilken framgång för ett sargat IFK Göteborg på förhand. Ja, verkligen. Underdogs idag mot Malmö. Malmö fyra raka segrar in. IFK Göteborg fyra kryss och tappat jobbigt. Så, viktig, viktig seger för IFK Göteborg. Då säger vi tack så mycket till Åke Unger och Anders Andersson. Pokallyften kommer pågå under en tid nu från IFK Göteborg som är svenska cupmästare 2020. På TV12 följer programmet Mumbo Jumbo. Hasse och Hanna tittar på mig och nickar instämmande. Sånt kan livet vara. Tack för att ni var med oss. Cupen till IFK Göteborg. Grattis! Sändningen presenterar